Varmt välkomna ska ni vara till Södertälje Fotboll Arena. Ikväll snackar vi allsvenskan och väl här så handlar det om Syrianska sista desperata försök att försöka rädda säsongen. Fansen hoppas att Özkan Melke Michel sent om sidor ska ha hittat rätt med sitt Syrianska. Djurgården som gästar har hittat lite mer rätt på slutet och senast så fick tränaren Per Mattias Högmo med sig en trepoängare mot IFK Norrköping och dessutom fick han med sig en ny riktigt vass målskytt för Alexander Prijovic. Debuterade från start och han fixade direkt hattrick. Nyckeln till Syrianskas förmåga att utmana ikväll som så många gånger för, det handlar om före djurgårdaren Charbel Thoma. Än en gång, mycket varmt välkomna ska ni vara till Södertälje och Södertälje Fotboll Arena. Välkomna ner hit till vår studio. Precis vid sidlinjen, perfekt placerade är vi, jag och Jens idag. Syrianska mot Djurgården alltså, bottenstrid. Och framförallt så är det ju ja, kanske sista möjligheten för Syrianska. Ja, det har varit många sista möjligheter, men det är något i den stilen. Jag skulle vilja säga att de nästan redan nu är uträknade. Men det finns något litet halmstrå som de ska försöka greppa tag i och för, till att börja med göra mål. Det har man inte gjort de tre senaste allsvenska matcherna. Blickar vi på de båda startälvorna så är det ju ganska så lätt att hitta en nyckelspelare ikväll. Sett till senaste i alla fall. Det är svårt att undvika Prijovic. Man brukar säga att han är en spelare som avgjorde matchen. Men i det här fallet så var det verkligen att avgöra matchen. Och det var med vackra mål, det var med svåra mål och det var med mål som tyder på en bred repertoar. Vi hade ett långskott med teknisk finess. Vi har ett avslut med huvudet lite grann som man hade förväntat sig Prijovic. Och så har vi ett tekniskt dribblingsnummer. Så han vet i tusan om han har gjort en bättre halvlek någon gång i sin karriär, skulle jag vilja fråga honom nästan vid tillfället. Vi får se om vi kan göra det. Högmo har valt Ertom Feysolau som anfaller tillsammans med honom precis som senast. Vad tänker du om det valet? Att jag är lite överraskad över det faktiskt. Ertom vill ju såklart inte själv sitta på bänken, men jag tror nästan att han skulle mått bra av att göra det faktiskt. Javo skulle dessutom kunna komplettera Prijovic rätt bra, en duktig djupledslöpare kring store Prijovic. För Ertom har för tillfället svårt tycker jag att hitta målchanserna och att riktigt vilja nosa upp dem ordentligt. Kolla här på tre inläggssituationer. Första ytan är jätteviktig att befolka när inlägget kommer. Ett jätteläge för Ertom att sticka in dit för att få ett mål, men om inte annat för att trycka ner Norrköpings backlinje. Smyger in där bakom ryggen. Nah, gillar inte riktigt det. Återigen, här är det läge. Kom in på första ytan där. Istället är han någonstans i ingenmans land. Och likadant en tredje gång om. En forward som inte söker lägena och är hungrig att hitta de här lägena. Det är vad jag ser för serie Ertom för tillfället. Och det är inte den Ertom som är på topp. Syrianska har bara två segrar den här säsongen. De är hjälplösa sist, men kanske är det läge att ändå tänka på just Djurgården, motståndaren ikväll. Ja, det kan man väl göra. Om inte annat kopplat till 27 april eller vad det nu var för någonting, när de senast mötte, för det är faktiskt Syrianskas senaste seger. Det låter nästan otroligt när man säger det, men det är klart att ett lag bara plockat in 10 poäng totalt sett, så förstår man att det inte blivit många segrar. Alltså ingen seger sedan dess. Och så sedan så har de haft hyfsat lätt för Djurgården de senaste gångerna. Mm, fyra matcher utan förlust mot just Djurgården för Syrianskas del. Men det är klart, tittar vi till tabellen så förstår vi att det blir tufft. Syrianska är hjälplöst sist, 10 intjänade poäng. Läget är betydligt bättre för Djurgården. De är 11, 23 poäng och då har de 5 ner till BP under strecket. Förutom vår match är ytterligare 3 fighter den här aftonen. Till exempel på Hisingen. Där bjuder vi på ytterligare ett lag i ett kraftigt poängbehov. Fjolårstvåan Häcken tar emot tabellsjuan Norrköping. Vidare till möte mellan Åtvidaberg och Kalmar FF. En duell i mittenregionen av tabellen. Vi befinner oss såklart på Kopparvallen. Och slutligen då, Brommapojkarna under strecket efter Halmstads seger igår. Jagar en viktig trea hemma på Grimsta. Motståndet det står Mjällby för, som ju senast besegrade Helsingborg. Men sedan Syrianska besegrade någon, det var länge sedan. De gjorde det dock mot Djurgården, då var det Besim Kunic som fick avgöra. Ska det bli Lasse Granqvist, han som får möjligheten att avgöra igen? Ja, men
Någonstans kanske det är där tron på att historien ska upprepa sig alltså, som Syrianska får hämta det mesta hoppet. Det är ju 11 poäng upp till att komma på kvalplats för Syrianska. Så det är ju tuffast tänkbara förutsättningar och nästan kört, men chansen finns. Och den här killen, Besin Kunic, gjorde sitt första allsvenska mål, 27 år gammal, fostrad i Solna-klubben Vasalund, varit i Syrianska sedan 09. Har gjort ett enda mål i allsvenskan, och det var ju senast mot Djurgården. Tittar vi på startelvan som Özkan Melkemişel väljer, så är det egentligen en enda förändring om man tittar på hur laget slutade mot Öster. Och det är på mittfältet. 16 Rabbi Elia kommer nämligen in, och det kan noteras därför att normalfallet är det 18 Anders Båt, finns i högerspalten nu. Han är petad idag. I normalfallet spelar han har faktiskt startat samtliga syrianska matcher centralt på mitten den här säsongen. Profilmässigt så plockar du, Jens, fram en ex-djurgårdare. Det gör jag i form av Charbel Toma som möter en av sina tidigare klubbar. Och det var ju Charbel Toma som till stor del räddade Syrianska kvar. Han behöver komma upp i den formen som han hade förra hösten och dessutom dra med sig laget för att det ska finnas någon möjlighet. Så här spelar Özkan Melkemişel taktiskt. Ja, 4-2-3-1 där Dinko Felic med sin storlek och styrka i luftrummet alltid är en pjäs och lägga spel på för att kunna etablera spel på offensiv planhalva. Det blir lite intressant att se hur Toma Kunic kan hjälpa sina ytterbackar i försvarsspelet, för det kommer att bli en viktig del eftersom Djurgården är väldigt starka längs kanterna. Jens, han utnämnde honom alldeles nyss till nyckelspelare i hemmalaget, nämligen Charbel Toma. Han är mycket väl medveten om vad som gäller ikväll. Vi behöver 3 poäng just nu och vi har fortfarande hopp och vi tror på det fortfarande, så att ikväll gäller det att gå ut och tro och ha mod och bevisa att vi kan vända på det. Hur mycket pratar ni om situationen och vad säger ni till varandra mellan matcherna? Ja, det är klart det har blivit mer nu på sistone att man diskuterat läget. Det är ett läge som är jäkligt svårt och både för oss spelare och för alla i klubben och sådär. Så att det har varit lite sådär med självförtroende för spelarna och sådär. Så att ja, Jensen, Charbel Toma, som känns tyngd utav stundens allvar. Ja, jag skulle vilja säga som känns otroligt uppgiven. Och den intervjun säger, om det är talande för hela Syrianska som klubb och för truppen, så är det eländigt värre. Vad tycker du om vi funderar kring en åtgärdsplan att Syrianska ska hitta på? Alltså, hade jag varit engagerad i Syrianska så hade jag velat koppla tag i ett par olika saker som jag tycker man kan göra. Det ena är att försöka ena gruppen. För jag tror inte den är ena. Det blir väldigt lätt att man tycker synd om sig själv i de här situationerna. Börja se till sitt eget bästa istället för lagets bästa. Åk ut och besök ett sjukhus. Ta in nyheterna från Syrien så man förstår vad som verkligen är synd om. Då kommer de förstå att de är rätt så privilegierade fotbollsspelare. Och nu handlar det om att göra det som man kan göra. Så att när den här säsongen är slut så ska alla spelare kunna säga till sig själva att jag gjorde allt jag kunde. Och det handlar om varje duell. Det handlar om att ta avslut när man har ett läge att ta avslut. Det handlar om att tackla när det finns möjlighet att tackla och stoppa dit huvudet fast man egentligen inte vill det. Det måste gruppen komma överens om. Det är steg ett. Rubrik nummer två då. Gör en ny tabell. Det, att titta i den befintliga tabellen, det är dödfött. Det är bara, då blir man som Charbel Toma gör. Man måste nolla tabellen, titta på de 9 sista omgångarna och så göra den tabellen så bra som möjligt. Om det ser, för det kommer att vara starten för Syrianska nästa säsong. Och om den då visas innehålla 2 och 3 segrar, då börjar man helt plötsligt klättra eller komma närmare den andra tabellen också. Men se bara till att göra den tabellen så optimal som möjligt, så bra avslutning som möjligt. Oavsett om den starten kommer att ske i Superettan eller i Allsvenskan, så är den viktig. Hur tänkte du sen då när du satt upp nummer 3 som heter förenkla och förtydliga spelidén? I det här läget när det blir lätt så att det blir 11 individer istället för ett lag, då är det jätteviktigt att sätta upp ett gäng, ska vi säga 2-3 olika uppspelsvarianter som man tydligare än tidigare förhåller sig till och som blir grunderna i det man håller på med. Och de bitarna ska man göra förbaskat bra allihopa. Och så sedan storsatsa på fasta situationer. För får du plusstatistik i offensiva såväl som defensiva gentemot din motståndare, då kommer du också börja samla på dig poäng och då samlar du på dig självförtroende. Vad landar vi när vi kommer till punkt 4?
Att över de här tre punkterna finns det som ett paraply, som en grundförutsättning. Och det är nämligen den att föreningen också gör rätt för sig på alla plan som finns ekonomiskt när det gäller villkor gentemot spelare och så. För föreningen kan inte ställa krav på spelarna om inte föreningen själva sköter sig. De kan inte förvänta sig att spelarna ska vara professionella om de inte själva. Jag känner inte till någonting till det hela. Men det är lätt i kristider som det här att föreningen börjar släppa lite grann på deras ansvar. Då kan allting falla platt. Vi lämnar Syrianska för nu. Lasse, vi går vidare också och tittar till gästen i Djurgården. Kan vi verkligen göra. Per-Mattias Högmo, Djurgårdstränaren, har ju börjat vandra en hel del i laget eller ändra någon form av rullande system nämligen för att få med så många som möjligt. I alla fall känslan. Chipsa inte med idag, han är avstängd. I övrigt så startar Djurgården så här. Och det är förändringar framförallt på mittfältet där vi kan konstatera att tre av de fyra mittfältspelarna är 18-åringar. Och en av dem har petat Andreas Johansson. Ja, jajamän. Simon Tibbling. Flinka, kvicka fötter som passar på konstgräs och en spelare som ihop med Amartey har möjlighet att driva upp tempot för Djurgården. Får se om han lyckas med det också. Så här ser Högmos organisation ut. 4-4-2. Bergström Östberg lite extra ansvar just att hålla reda på Dinko Felic och spelet mot honom. Och så sedan så har vi, tycker jag, framförallt speeden längs kanterna. Både yttermittfältare och ytterbackar är intressanta och en viktig del i Djurgårdens fotboll och anfallsspel. Apropå anfallsspel, Prijovic, tre mål senast alltså, så här säger han själv om hur det kändes efter det där. Well, it was business as usual, trainings, we are preparing for the next game, we have a tight schedule and now it's a very important game for us. But how important was that immediate success for you? Well, of course it's very important for a football player, but I'm looking from game to game and now I have to concentrate. I don't have time to celebrate. I'm concentrating on the next game. What do you need from the players around you to maximize your own game? Well, everybody has just to give 100% on the pitch, to fight, and the rest, it will come by itself. What do you expect from tonight's game? I expect that we win and that we confirm the good game against Norrköping. And three goals? The most important is to win. Det blir kanske tufft att upprepa den bedriften som man gjorde i första matchen från start alltså för Djurgårdens del. Vi får svaret om en liten stund. Vi är inte så långt ifrån kickoff nu. Kort paus, strax tillbaka med den sista planen. Vi befinner oss idag på Södertälje Fotboll Arena. Det handlar om Özkan Melke Michels Syrianska som behöver en trepoängare nu. De ligger ju sist med 10 intjänade poäng mot Per-Mattias Högmos Djurgården som givetvis också behöver poäng. De har det betydligt bättre ställt dock och är 11 just nu. Det är ju tajt där kring sträcket. Alldeles strax så är vi redo att dra igång här. Spelarna står redo i spelargången för att om bara en liten stund kliva in inför ganska så gott med publik, framförallt på andra sidan en hel del djurgårdare på plats. Vi kan väl göra så att vi tar sista uppladdningen upp hos Lasse och Jens innan vi far iväg här nerifrån. Alldeles strax kommer det också spelare intervjuer till er härifrån. De laddar i korridoren, Shardo Toma och jag har ju varit i Djurgården tidigare. Det har Lulushanko också varit förresten. Syrianskas huvudläktare ser ut på det här sättet. Och det förbereds för någon form av tifoaktivitet. Djurgården har just över 1000 åskådare med sig till matchen enligt uppgift. Är att de Feisholaho får alltså chansen från start idag före Amadou Yavo. Jens var inne på det i studion tidigare. Det är ganska självklart att Prijovic som gjorde trens på starta, men Feisholaho har inte kommit upp i den nivå som många hade förväntat sig inför säsongen kanske. Men nu får han chansen igen före Amadou Yavo som har 6 mål det här spelet medan Elton står 2. Här är vi redo att välkomna spelarna ut till Södertälje fotbollarena. Thank you.
Där är Charles Thoma, en Jens profil inför den här matchen. Ska vi titta på hur startälvorna ser ut på respektive sida? Och kort upprepa dem för er. Här är Syrianskas uppställning. Det är samma lag till 10-11 som avslutade matchen mot Öster, som är den senaste för Syrianska allsvenskan. Enda ändringen är centralt på mitten. Intill Lulushanko spelar nämligen Rabbi Elia idag, vilket innebär att Anders Båt, en evig startare den här säsongen, är borta. Djurgårdens formation. Det blir förändringar centralt. Det blir förändringar på mittfältet. Sju Martin Broberg kommer in istället för Haris Radetinac, nyförvärvet från Mjällby, som är vid sidan idag. Sen är de övriga tre, 20 Tibbling, 18 Amartey och 21 Godsway, allihopa faktiskt 18 år gammal. Exempelvis då Andreas Johansson vid sidan idag. En som inte är vid sidan utan som sannoliken är på planen är Peter. Ja, nästan till i alla fall. Precis vid sidan av med Per-Mathias Högmo. Hur går dina tankar inför kvällens match? Ja, jag hoppas vi klarar att vara på det högsta nivået som vi har varit nu över en enkelte kamper här. Och få fart i passningsspelet bort. Samtidigt är det viktigt att behålla strukturen i laget mot Syrianska. Hur gick tankarna när du valde en väldigt ung uppställning på mittfältet? Tre stycken 18-åringar. Ja, alltså det är ju... Vi har levererat goda kamper, samtidigt hade vi en tuff kamp mot Norrköping på torsdag. Så det att få in lite friska ben, det ska vara nyttigt. Var det ett svårt val när det gäller vem som skulle spela tillsammans med Prijović? Javo eller Erto? Ja, det är klart att Javo har definitivt en plats i det här laget. Men nu har vi starka forwards här och då är det också möjlighet att göra byta underveis. Tack så mycket Per-Mathias. Så låter det från det hållet till att börja med. På andra sidan kommer Oskar Melker Michel. Det är ju måste matchen nästan hela tiden här nu. Vad har ni sagt till varandra inför dagen? En gång till. Vad har ni sagt till varandra inför idag? Nej, men vi vet att det är en måste match. Och i och med att resultaten med bottenlagen inte går vår väg så gäller det för oss nu att prestera och börja vinna. Så enkelt är det. Gabriel Machado gjorde mål i cupen, får starta nu här. Vad förväntar du av honom? Nej, men det är en intressant spelare och framförallt så tror jag att det är en kille som kan producera mål och därför väljer vi att starta honom idag. Vilka andra viktiga delar har du pratat om? Nej, men just att i försvarsspelet bedriva ett väldigt aggressivt försvarsspel och det är över hela banan. Genom det så ska vi också få igång anfallsspelet och släpp handbromsen. Nu måste vi gå framåt och liksom göra det klart klokt men ändå liksom satsa mycket mer offensivt. Var det läge att nämna också hur det gick senast mot Djurgården? Ja, det lilla positiva man kan ta med sig, det tar man. Men jag har visat till grabbarna lite videoklipp från mycket bra grejer som vi har gjort under säsongen. Allt för att få upp den mentala grejen hos dem. För att jag tror att det sitter mycket i huvudet och förhoppningsvis kan det hjälpa. Det är ett sätt. Nu gäller det att köra på här. Tack så mycket, Öskan. Så låter det från Syrianska håll också. Ja, vi är redo. Vi drar igång Syrianska mot Djurgården alldeles strax. Tack så mycket Peter. Syrianska bygger lag, där kunde vi se den särskilda grupperingen. Prijović, tremålsskytt på 35 minuter mot IFK Norrköping senast och helt plötsligt superserben med alla som jobbar och finns med kring den allsvenska fotbollen här med avsparken alltså tillsammans med Erton Feysulaho. Så ser den leende Stefan Johannesson ut, om det beror på att han har Fredrik Nilsson respektive Stefan Wittberg med sig på linjen kan man ju fundera kring. Glad är han i alla fall och redo är han, varsågoda. 90 minuter fotboll i Södertälje. I derbyform får vi säga, länsderby om inte annat, mellan Syrianska och Djurgården är nu på väg. Går fort i fotbollssammanhang därför att... Nu kommer Prijović direkt här. Prijović, ska vi kalla det för uppvisning. Mot Norrköping har ju fört Djurgården upp till inför den här omgången en 10:e plats. Vilket innebär att... Det är plötsligt Djurgårdens stora favoriter inför match mot Syrianska. Nu har Syrianska så svårt så att i princip matchen mot de flesta allsvenska motståndarna sätter Syrianska i ett svårt utgångsläge. Men det går fort i fotbollsbranschen i att det är inga nerver runt Djurgårdslaget längre. Det märkte man också när ledningen kom till matchen idag. Med en skön och lugn avslappnad inställning. Ja,
Amadou Yabo som är vid sidan idag. Ayrton Facial Ao spelar. Ja, jag var lite grann överraskad över det. Jag håller ju Ayrton som den bättre fotbollsspelaren av de två. Men för tillfället har Ayrton Facial Ao haft svårt att få ut sitt max, medan Yabo har varit ganska duktig under den här säsongen just på den grenen. Och jag trodde han skulle få möjligheten att testas vid sidan av Prijovic från start. Kan hänga ihop lite grann med att det är förändringar hos Broberg istället för Radetinac, och det är förändringar på centralt mittfält, att man därmed inte ville ha ännu en förändring i laget. Det är klart att Syrianska är i behov av lite resultatmässig hjälp. Första målet och så här, bra start i matchen och den där typen av resonemang är såklart fungerande på ett bottenlag. Men det är alltså så att Syrianska har fler poäng till kvalplatsen än vad de har spelat in hittills på 20 matcher. De har tagit 10 och har 11 poäng upp. Och precis som Oskar Melkemische var inne på inför matchen, bottenkonkurrenterna vinner ju hela tiden. Öster vinner i Borås, vad hände där? Och Halmstad vinner mot AIK, vad hände där? Alltså så där är ju känslan när du ligger i botten och märker att det nästa går emot. Här är Lomachenko. Skenderovic. Högerbacken är Demir. Issa Demir mot Godsway. Vill ha frispark och är belönad en sådan. Kommer en målform under ledning av höger mot Godsway, Johnny U. Manchester City. Här är Simon Tibbling. Shanko. Som var med och vann guld för Djurgården 2002, det var många år sedan. Han var i Malmö två år senare och vann där med. Brasilianen Pereira lyckades inte, där är Lurochenko. Gubbe för gubbe, namn för namn, så är Syrianska definitivt ett lag med kvaliteter. Om man bara jämför meriter och erfarenheter. Men det var ett problem för dem. Här kommer Vitas. Det är vänsterbacken i Djurgården. Rabi Elia där med en räddande fot. Det var så i den situationen och inkastet går för Martin Broberg. Inget optimalt försvarsspel från Skenderovic som chansade att gå ut i en glidtackling långt ut i sidan. Och när man då missar den så är det lång väg in och reparera det. Och egentligen nästan 3-2 situation för Djurgården där inne en stund. Amartey. Ansiktsmask och dessutom ett kraftigt skydd runt höger handled på Daniel Amartey. Peter Jöback gjorde ju succé som Fantomen på Operan på Broadway i den klassiska masken. Den är vitmålad, den masken, men om vi skrattar lite sådant på den där plasthistorien hos Amartey så kanske han har en möjlighet att konkurrera. Åtminstone avseende. Godsway knuffas med Demir så pass att han får en frispark till slut. Utom Feijo Laho som får ta hand om frisparken. Tidigt i straffområdet står Prijovic, där borta är Östberg. Och där är Dejan Garac, han fick egen spelare i magbrösttrakten där. Och det gjorde ont på den egna spelaren som for in i målvakten. Och därför har domaren Johannesson nu blåst av. Här är Lia. Sen är det Djurgårdens tur igen. Ayrton. Prijovic på språng. Varje gång han är i närheten av bollen med sitt långa slängande hår. Prijovic, så studsar vi till en aning.
Han har ju någon sån här liten Zlatan-variant med gluggen mellan tänderna och ett rätt så skönt leende emellanåt. Se vad det finns i fotbollskonst i honom då. Får han ett läge att trycka av. Suleiman Sleiman var emellan. Pereira hinner ju inte det där utan det är matchens första hörna och den går till Djurgården och ska komma från höger. Godsway på den delen istället och Dejan Garace inte på den andra raka allsvenska för Garace. Han stod i cupsegen också. Syrianska vann där mot Kvarnby. Division 2 i Malmö trakter. Och så har tre raka matcher nu som han petat på Emil. En amerikansk nästan underhållaren som målvakt. Han har ju varit ute och farit i en del spännande situationer. Spelar vidare så Johannesson och Bergström gör inkast syrianska. Visar Demir får omedelbart tillbaka. Det här är ganska initiativrikt gjort men bollen är inte i spel. Den hinner över kortlinjen och det är inspark för Kenneth Höje i Djurgårdsspelet. Dagens klaraste vissling är Oskar Melkiniches i alla fall när han kallar på uppmärksamheten. Han som avgick mitt i säsongen som ni vet men kom tillbaka samma vecka. Efter förlust på, mot Halmstad så, i sommartid så kom han tillbaka. Södertälje Brandkår fick inte vara kvar och titta på matchen. De har fått ett uppdrag nu. Fem matcher sedan Oskar Melkiniches återinträdde i sin tränarroll. Fyra av dem har förlorats, kryss mot Halmstad borta. Det blir lite jobbigt när han avgår, återinträder. Och förlorar. Ja, man når inte den där effekten, vändningen. Simon Tibbling, han får Martin Broberg fick tvärvända för den där. Här kommer Prijovic. Martin Broberg igen, Prijovic är med, Ertan är med dessutom. Det är Prijovic först och det är Ertan sen. Och det är Pereira emellan. Innan Dejan Garaccia väljer att se till att ta bort bollen åtminstone från hörnan. Det här övertag blir det för Djurgården och otur för deras del eller oskicklighet hur man väljer att se det just att Ertan och Prijovic i det där läget går på exakt samma boll och yta. Om en av dem hade erbjudit ett annat alternativ så hade det blivit det numerära överläget även in i straffområdet. Med den där bollen framåt. Gabriel Machado. Rätt viktig brasilianare med målskytt i den där cupmatchen jag pratade om tidigare som syrianska vann med 1-0. Här är Charbel Toma. Fanns Djurgårds reaktioner. Det är Dinko Felic möjligtvis en måltavla för. Men han kom aldrig upp och nickade för Kunic klättrade nästan på Dinko Felic rygg innan han var över den där situationen. Det är inte så lätt för Dinko Felic att gå upp i närkampen när egen spelare är där. Jag fick den där gratis, det var Lushanko som inte lyckades ta bort det från syrianska. Rabbi Elia nästa gång misslyckas han också, då är det Ertons tur. Från stillastående och via Feijolaho dessutom till syriansk inkast. Jag vet såklart Erton att det är många som tittar på honom lite extra nu. Målfabrikationen är inte vad många hade hoppats på.
framförallt inte många blåränder och supportrar till Djurgården. Och dessutom, som du sa före sändningen i vår studio, Jens, tar inte riktigt rätt beslut, känns det som. Självförtroende, helt enkelt. Ja, han behöver göra mål. Som en del. Och den del han kan påverka allra tydligast själv, det är jobbet han lägger ner. Körde Toma mot Dinko Felic. Godsvi var emellan Amartey för Tibbling möter just då Dinko Felic. Det är kort mot Longe. Prijovic försöker lösa situationen med en klackspark. Sen är det en sen tackling och Johannesson kommer plocka fram det gula på Martin Broberg. Som då är avstängd nästa match. Suleman Sleiman bryter förtjänstfullt i första läget och avancerar framåt och petar undan bollen precis framför fötterna på Broberg, som inte gör det bättre än att han trampar stämplar på Sleiman, och en varning som vi kan säga är berättigad. Och inte Martin Broberg med på söndag. Det är en del av fotbollssöndag förresten, 17.30 Djurgården mot Elfsborg. En intressant match också med tanke på Elfsborg som avslutar Europa League-kval i den här rundan på torsdag. Släppte in fyra mot Öster. Dinko Felic. Petar loss den där för Rabilia. Bra tryck i det där. Han vill ha med sig en hörna också. Vi har sett ett par fasta situationer där det känns som att syrianska kraft samlar. Fast den bollen är vid mittlinjen så väljer man att flytta upp spelare runt straffområdet, lugna ner och verkligen få kvalitet på det hela. Och första läget ger inte chansen, men andra läget åt Rabilia. Skön träff, men riktning för högt. Egen produkt, Rabilia. De har flera stycken nu. Som ni vet, syrianska i laget. Fostrad av klubben. Skanderovic, det tycktes lite farligt att utmana både Feijolaho och Prijovic, men det lyckades ganska bra. Sen är han sen in med sulan i tacklingen, Skanderovic, men han träffar ingen motståndare. Och det var nog lite på pluskontot det. Men där går mot Dinko Felic. Knuffar lite lätt i ryggen på Östberg, och det är också därför Johannesson har blåst av. Spricka i ett mellanhandsben. Och den sprickan fick sig en ny smäll i senaste matchen mot IFK Norrköping. Därför spelade Daniel Amartey med ett bandage. Martin Broberg spelar med fart riktigt bra dessutom, och då är det chansen. För Ertom Feijolaho, men Dejan Garacha löser det på bästa sätt för syrianska. Där Ertom på plats i varje fall vinner duellen i kamp med, var det? Isa Demir, va? Isa Demir, ja. Kunic hamnar i närkamp med Vitas för att slå dagens högsta. Charbel Toma in hans sidan nästan för att vinna den där närkampen. Lulushanko här ute. Kunic. Det finns flera rödgula i straffområdet. En är Dinko Felic, och där framme dessutom är Machado. Och så kommer ett försök från Rabilia. Det är ju inte fel att skjuta, även om det ibland slutar på det där viset. Egentligen två jättebra lägen för syrianska att komma till avslut. Inlägget är det bra fart på. En annan det är bra fart på är han med trumman. Den som sköter takthållningen med trumman har fått en position som är väldigt nära oss. Så att vi kan finns en förklaring med. Finns en förklaring till den huvudvärk man kommer med. Därför har jag förstått att ni också hör och uppfattar det möjligtvis som en aning trummande. Men vi får se om det är offside vinkat, ska ni veta, så det kommer komma en signal för det nu, och då är det en offside. Därför att han kom ur offside-position när han sen tog emot bollen till slut. Det var Gabriel Machado i den situationen. Amartey.
Ganska mycket Mischa vid sidlinjen står och klappar på sina spelare och gillar att se när de går in i närspelet för att vinna närkamperna. Mälke Michel är en av de mer fascinerande ledarna i svensk elitfotboll. Med historiken för Syrianska, först som spelare, men sen har han ju varit klubben i princip. Som ordförande och som sportchef och som tränare och möjligtvis någon ytterligare titel. Mm, få med lika mycket Syrianska själ som Örskan. Unic kom mot den där, men då är Vitas emellan. Det behövde Djurgården och det där försöket är inte alls dumt från Machado. Och Kenneth Höje är väl med i situationen för Djurgården. Jag tycker det där är ett bra skottförsök. En spelvändning som leder fram till Machado. Bra ingripande för Höje, för det där tror jag touchar på Emil Bergström och gör jobbet egentligen svårare för Djurgårdsmålvakten som måste vara beredd att... Är det skruv eller touch? Det känns värt om Feijolaho i alla fall. Men då var Pereira med i försvarsarbetet på Syrianska. Nu är Djurgården av frispark, men spelet ser ut så här därför att Chanko vänder på det. Full fart framåt är det som gäller. Får man använda den Djurgårdsfrasen för Gabriel Machado. Han blev stoppad i alla fall. Nu är det Amartey som jagar honom. Petar ut den där i nytteposition mot Pereira. Emellan Nyman Mikkelsen för Martin Broberg. Broberg kommer då med viss fart, är tacklad bakifrån. Och trots att det kommer spel på bollen, vilket hela arenan tycker, så kommer... Alltså de syrianska supporterna, så kommer gult kort att delas ut. Han visade två gånger faktiskt, Johansson, men jag tror bara att han fick en varning, Gabriel Machado. Va? Mm, här är det intressant just om Machado spelar på bollen först eller först på benen och sedan på boll. Johansson gjorde bedömningen i varje fall att det var en kontring som Machado försökte stoppa. Jag tycker nog mer att det var en tackling. Hade det bara varit förhindrat av spel. Kortet direkt, men annars inte. Bergström, Emil Bergström får den där bollen för Djurgårdens del dessvärre. För Syrianska turligt i bakhasen. Och då blev det ingenting utav det. I Machados fall har vi också med farten i situationen att göra. Och om han kommer att tackla bakifrån även om han träffar bollen. Så det är mycket att bedöma den där situationen. Men Johansson tog den skarpaste bedömningen han kunde göra i det fallet. Den tuffaste. Och varna. I tacklingen liksom Machado vek benen runt och det försökte komma bra på den. Ja, tycker jag. Faktiskt. Nyman Mikkelsen. Martin Broberg, ett kort alternativ. Det finns andra djurgårdare där borta. Och hörna kan ju också vara någonting att ladda för. Frisparken, intressant att titta bak rytan. Skenderovic håller inte alls koll på Emil Bergström som kommer till den där bollen helt fri och bara decimetern fel till den, annars ett jätteläge för Djurgården. Som har ett läge i alla fall nu också när Godsway slår den här hörnan. Felix Nutti. Han är nästan 2 meter, så när han hoppar blir det ju rätt jobbigt för alla andra. Här kan vara varningsläge igen. För spelförstörelse. Det var Feijolaho som ryckte Syrianska spelaren i armen. Och det är frispark given mot Feijolaho. I den här situationen. Det är ju på väg att bli en kontring. Och han ryckte i armen. Jag tror mer att han ryckte med benet faktiskt. Ja, det får man nog kalla det. Sademi får inte bifall från publiken för den passningen. Östberg skickar på Prijovic. Suleiman Sleiman. Var försvarsspelaren som var för.
Måste bara nämna för att vi träffade Sören Kratz före matchen. Apropå Suleiman Sleiman, mittbacken i Syrianska. Han var ju med och vann SM-guld för Hammarby 2001. Mm. När Sören Kratz tränade dem. Och det måste vara en av de piggaste pensionärerna. Tänk att Sören Kratz fyller 65 i september och valt att gå i pension. Men hjälper IFK Norrköping. Han scoutar motståndare och åker och tittar då, i det här fallet på Syrianska som Norrköping har runt hörnet. Ja, väldigt välbehållen 65-åring. Jättepigg. Och roligt att träffa en fotbollstränare som vunnit guld och varit med om någonting stort också. Det blev ett vinerbröd, en kopp kaffe och lite östgötska. Han bor i Finspång nu med. Här kommer Simon Tibbling och han gör det där för att de Feysho Lahous skull. In med bollen mot straffområdet kan vi tro från God's Way, för där inne finns ju exempelvis... Ja, det blev Garaccia, men Prijovic var ju där. Djurgården rycker ifrån i hörnstatistiken till 3-0 nu. Är det ett grepp Djurgården har kopplat om den här matchen kan vi fråga oss. Första hörnan är det i alla fall från vänster som kommer. Alla tittar på honom. Alexander Prijovic. När Ertan Feysho Lahou lägger upp bollen. Amartey, Simon Tibbling och Godsway, alla tre 18-åringarna på Djurgårdens mittfält har samarbetat nu. Prijovic. Amartey mot Lodoshanko, den kampen går vidare en stund när bollen lämnat dem båda. Kunic. Målskytten när de möttes förra gången på Stockholmsstadion. Visa det med inspelet. En del syrianska folk där framme. Felic som brukar nicka sköter passningen och blir offside på Charvel Toma. Publiken buar en del när Charvel Toma får bollen och det har med historiken för honom att göra. När Djurgården åkte ur Allsvenskan 99 så gick han ju från Djurgården till AIK. Och det gjorde ju när hans återkomst kom sen till Djurgården. När vi var inne på 2010. Någonstans. Så var det en stor diskussion. Om det var rätt eller fel av Djurgården att skriva kontrakt med Sjöberg. Nu spelar han i Syrianska. Karol Machado kommer inte tycka om Johannessons avlåsning den gången heller kan vi tro. För att han backar in i Emil Bergström och trycker undan honom innan bollen har kommit dit. Jag tycker det är en korrekt avblåsning. Tredje säsongen för Charles Thomas i Syrianska. Här kan det bli lite rörigt. Situation liknande den Mattias Bjärsmyr hamnade i igår för IFK Göteborg. Mm. När John Alvbåge fick ta emot bollen blev en hemåtpass till keepern. Men den här gången löste försvaret det bättre. Stressande för en försvarsspelare och ha en flåsande anfallare i ryggen som den situationen. Viktigt att göra det där jobbet som Erik Friberg gjorde igår och som gjordes här alldeles nyss också som tvingar försvararen. Att fatta beslut. Det är Godsway som kommer på den här bollen. Det finns ju Feysho Lahou i straffområdet förstås. Men det landar bara en ny hörna även om en del Djurgårdsröster. Jag tycker det finns en del här i Djurgårds anfallsspelet här kopplat till de här. Man kommer till väldigt mycket inläggslägen. Jag var inne på det att jag tyckte inte riktigt att Ertan Feysho Lahou sökte sig till den fria ytan där lägena dyker upp i regel. Jag tycker generellt sett att de har lite grann svårt att hitta rätt när det blir inläggsläge med löpningarna där inne i straffområdet. Någonting som är jätteenkel grej egentligen att jobba med ute på träningsplan. Hur ska vi befolka ett straffområde när ett inlägg är på väg? Vem ansvarar för vad? Och för att göra det svårt för motståndarna att försvara så att man får platsskiftningar in i det hela och så man kommer in dit med fart när bollen kommer dit. Det är jättemycket en timingfråga som i regel bara handlar om hur mycket man arbetat med det i träning. Tänk vad mycket som handlar om att göra om samma sak.
Ja, och inte glömma bort det. Man kanske var bra på det i våras och hamnade rätt. Men bara för att man var det i våras innebär det inte att man är det här idag. Öskar Melke Michel använder sig av knepet och försöka tala om för sina spelare att ni är bra. Och så klippte han ihop bra defensiva och offensiva stunder från det här allsvenska spelåret. För att på så sätt få en positiv känsla i laget inför den här matchen. Ett försök att sända signalen att laget ändå är rätt okej. Även om det var länge sedan Syrianska skapade en het målchans i den här matchen. Mm. Det är väl egentligen det är något skott från Marshallos skott där, ja, som Höje fick sträcka sig på. Det är väl egentligen målchansen att tala om för hemmalaget. Några sådana här nästanläge där syrianska spelare inte kommer till avslut och där man kanske med gott självförtroende avlossar per automatik, men här tänker till en tiondel och så sedan försvinner läget. Och gärna Chabertoman vill ha den där bollen. Bra läge. Och det är väl inte helt uteslutet att han får det också, tänkte jag säga, men Kenneth Höje är med på vad som krävs. En del i spelet i varje fall som syrianska gärna kan fortsätta att använda sig av, nämligen vända spel. Djurgården har en ganska kraftig överflyttning i sitt försvarsspel. Det vill säga man åker över med stor del av de 10 utespelarna på den planhalva, den sida där spelet är. Och gör det trångt där, men å andra sidan lämnar plats på andra sidan. Och syrianska har ju de här yttrarna egentligen då. Två spelare som naturligt kan hålla bredd och erbjuda det alternativet. Vi såg väl i exemplet med passning för Shabu Tormann. Divideras lite grann om vad inkastet ska kastas ifrån och vem som ska ha det. Det är kolossalt tacksamt att resa runt med allsvenska fotbollen just nu. Det är faktiskt så att man kan vara i bara skjortärmarna. Ja, det är 21-22 grader eller någonting sånt där vid tidpunkt för avspark i Södertälje den här kvällen. Det är lite grann 1994. Sommar över vädret. Inte fullt när det gäller fotbollsframgångar. Svenska landslaget då gick ju till semifinal. Det är ju damlandslaget den här sommaren också. Så det finns någon. Ja, mästerskapsliknelse. Här kommer Ayrton Fejolaho och Amartey. Han med ansiktsmasken och handledsskyddet. För till bollen säger domare Johannesson. Det hade blivit frispark annars för syrianska. Ja, Konic som har bytt sida. Alltså med Charbel Tova nu lyckades vinna loss den där bollen. Lite lugn och ro för syrianska här. Marshad. Bra timing. Ganska kort och liten spelare, brasilianaren 14 Machado, men vinner höjdduellen mot Vitas tack vare att han tajmade det bättre. Dinko Felix passningsspel får syrianska supportrarna att sucka. De suckar fortfarande. Martin Broberg i den här situationen. Så kommer Prijovic. Han möter Pereira. Alexander Prijovic. Det höll på att landa ytterligare en hörnare där. Det är 4-0 för Djurgården i hörnor. Prijovic mot Pereira. Fortfarande är det den kampen. Han hade gjort 3 mål vid det här laget mot Norrköping ungefär. Ja, 35 exakt över sin mål inom ramen för de första 35 minuterna spelade. Men idag saknas det till och med målchanser på Alexander Krivic konto. Janko var tänkt av det där passningsspelet, men så spelar ju Krivic också fel. Östberg lite sen mot Dinko Felic. Den bollen missade Bergströms panna. Och Machado gör så här för Charbel Toma. Och den där situationen kan vara farlig. Toma faller. Domarna väljer att inte blåsa. Tibbling var där med en arm, tycktes det. Men han behöll balansen i inledningen i situationen, Toma. Och straffsparken kom inte. Nu kommer istället ännu mer för
syrianska. Marshado ligger bakom det här initiativet också. Men landar väl inspark i Djurgården där. Nej, två hörnor för syrianska. Första hörnan i matchen för syrianska. Två gånger om fina attacker från syrianska sida. Finns det en liten knuff där, men det finns också en arm från Thomas som spjärnar emot i det där läget. Och jag tycker nog ändå att det handlar till stora delar om Baske med alltså. Fanns ett litet knä som stötte emot Charbel Thoma i det där läget. Lite för sen intibring, och man såg att Thoma var lite före. Situationen var i närheten av en straffspark. Det var det verkligen. Men när det blir spel igen så är det på den där hörnan. Och den bollen är ju över mållinjen. Syrianska tar ledningen med 1-0. De gör inte mål ofta. De är sist i ligan. Men när de tar ledningen är det i derbyt mot Djurgården. Och det är ex-djurgårdaren Lulushanko. Men det där var inte hårt inte. Nej, men det är kaos framför Höje som inte ser den där bollen. I och med att Skenderovic duckar i sista läget så får Höje nästan ingen betänketid. Lyckas inte få rätt på den där bollen som slingras in. Ingen offside så vitt jag kan bedöma. För Nyman Mikkelsen finns långt ner i det här läget och lyfter ganska så sent. Vilket gör att Skenderovic och andra spelare som står där i vägen inte kan bedömas som offside i varje fall. Utan det är ett korrekt mål och den där uteblivna straffen är glömd. Den är glömd nu. Andra målet den här säsongen på Lulushanko. Här kommer mer för syrianska. Ni såg glädjen på bänken och Özkan Melkenişli och övrig alldeles nyss. Och då kan ni förstå att det signalerar vad hela klubben känner. Förstås killarna på planen också. Var kommer matchen ta vägen nu? Prijovic, det var starkt gjort av honom det där. Shanko vinner sen mot Erton Feysolaho, eller? Hunic. Utan noggrannhet i bollmottagningen. Tibling gör det där förtjänstfullt och viktigt för Djurgården. Amartey för Peter Nyman Mikkelsen. Pinko Felic emot. Pereira vinner. Toma tillbaka till nyss nämnde. Den där går mot Gabriel Machado. Höje backar in. Bergström in mot Gabriel Machado. Hunic kommer med, men det här gör han på egen hand. I alla fall fram till dess. Martin Broberg. Och Simon till. Samlat syrianska försvar. Möter Vitas. Nästan helt stopp i Djurgårdens anfallsvilja. Ja, viljan kanske finns där, men lösningarna gör det inte. Tibbling för Amartey. Nyman Mikkelsen längst ut till höger. Bra löst av Isermi. Vitas emellan och syrianska vinner boll. Möts fem gånger i allsvensk sammanhang, tre gånger i kryss, varsin seger. Men som sagt, de fyra senaste har syrianska vunnit, inklusive den i Stockholm i april. Sen dess har syrianska spelat 14 allsvenska matcher och tagit 3 poäng. Ja, det är tydligen Djurgården som de borde möta varje omgång. Djurgården kan ju, om man vänder på det, då ha ett boogie team som man säger, det vill säga ett lag som alltid blir svårhanterligt, även om man känner sig i form eller annat. Här kommer Kunic, och det här är kontringsfotboll. Rabi Elia, nej, Charvel Thoma istället. Pereira ute till vänster, får han bollen. Thoma söker centralt Elia. Tillbaka Charvel Thoma, han kan skjuta. Hur tog den där då? Tog den, okej. Okay. På täckande Östberg. Nu får Pereira bollen, han väntar den för en stund sen. Lulushanko som gjorde målet. Att det tar de mer märkliga. Den här allsvenska omgång. Utan boll, får Shanko bli liggande. Martin Broberg sänder den där mot Prijovic, men nej. Syrianska tar bollen. Syrianska ska ha beröm för sin aggressivitet i Djurgårdens speluppbyggnad. Djurgården tror att de ska kunna rulla runt i backlinje och använda sig av sitt mittfält i ganska så lugn och ro, men det får de minsann inte. Syrianska ligger på dem som iglar och det ser ut lite grann som att Djurgården inte var beredd på den aggressiviteten och att få så lite tid som det ges här. Djurgården behöver snäppa upp både beslut och tempo i passningsspel.
Erton Feijolaho var i närheten av bollen, men nu är den hemmalaget. Samarbetet är mellan Schanko och Toma. Finns sparkar Scherber till Olochanko när Pijovic sparkar undan benen på honom. Sleiman rullar igång. Nu Pereira och så är det Suleiman Sleiman. Just framför Eskan möter Michel, därför Dinko Felic. Unic är bortplockad, Godsway. Bortplockar han också, tagit nästan i balans av Rabi Elia och Djurgården startar snabbt. Här är Tentej Cholaho. Går tillbaka, fick sig en tryckare av Lulochank och spelet går vidare. Jätteläge att sätta ut till Peter Nyman Dickens istället. Apropå jätteläge att sätta ut, här kommer bollen till en kille med fart, Dinko Felic. Toma i skottläge. Dinko Felic i skottläge, nej den går ju tänkt för Gabriel Machado tror jag. Men jag vet inte om Dinko Felic fick det där egentligen som han ville ha det. Ja, det fick han ju inte. Men som han egentligen tänkte att göra det vill jag säga. Det blev fel. Hans jätteläge att sätta upp Farbel Toma. Men Dinko Felic tittar mycket på bollen. Och hamnar liksom sådär i sinuskurvan i ofas. Så när han borde spela Toma så blev det för sent. Och när han väljer att spela Machado så blev det också för sent. Och för hårt. Den bollen från Vitas. Ställer till en del oreda. Martin Broberg kommer med jättetryck ju! Som Dejan Garacha får visa panterliknande tendenser för att hålla bort. Fin Djurgårdsmöjlighet och fin räddning och ny hörna. Verkligen fint och bra gjort av Erton i första läget att finnas där och störa. Sen är det ett skickligt nummer som Broberg på halvvolley trycker iväg det där skottet. Svårt vrida kroppen en hel del och få den där på målen då. Men lyckas sätta Garacha i arbete och syrianska målvakten gör en fin räddning. Det är 5-1 i hörnor, men den där enda hörnan som Syrian ska ha haft, just det, där kom målet. Godsway med hörnan den här gången. Svag kvalitet på den hörnan. Kan också utläsas, det var en riktigt dålig hörna. Ärlighet vara längst, eller? Samma sak, faktiskt. Sen kan man ju lägga till ett par riktiga tunga adjektiv eller svordomar i det här så får man kanske höra hur lätt på läktarplatsen det slogs också. Det är i alla fall mest tryck på syrianska sidan och det förstår vi efter ledningsmålet från Lulochanko. Vinner loss den där. Charles Thomas sticker iväg. Elia sätter den där mot Gabriel Machado. Han var på rätt sida. Det var en märklig mottag i maxen tror jag Vitas emot. Nu var han kontroll, Gabriel Machado. Det blir rättvänd också. Kunic. Elisa Demi. Jag ser fyra stycken syrianska spelare i straffområdet. Det höll på att jättebra det där för Charles Thomas. Men han gick först lite inåt i banan. Och sen blev det för jobbigt för honom att ställa om. Machado på väg fram. Emil Bergström undan för Djurgården. Det var direkt nödvändigt för Djurgården i den situationen. Emil Bergström. Där är Gabriel Machado. Två huvudrollsinnehavare i den senaste delen av matchen. Skanderovic. Nu är Östberg alldeles ensam och då behöver han inte ens ingripa. Det blir uppdraget Kenneth Höj.
Fin mottagning av Martin Broberg. Feijerbaho för Daniel Amartey. Broberg, här är Pjuric. Felvänd, då var gärna Godsoy vill ha bollen. Nu får han det också. Godsoy Donnyu. Och Syrianska sysslar mest med att göra, ta bort bollen från det farliga området. Fiendes back. Målskytten Schanko, eller skjuteskytt. Målgöraren Schanko. Broberg, det är ganska bra spelat. Berton Feijerbaho, får han läge att skjuta. Här är Martin Broberg igen. Då är Godsoy med där inne. Och den möjligheten för Godsoy Donoghue stryker under Djurgårdens bästa målmöjlighet i den första halvleken. Bra av Broberg att sätta inlägget på ett tillslag. Bra av Donio att löpa sig till det här läget. Komma hela vägen in på första ytan. Där dyker oftast upp målchanser. Den där innanför ramen och det är 1-1 för, kvittering för Djurgården. Se om det är tillfälligt eller om det är bestående. Broberg här till vänster nu för Djurgården och Donio på andra sidan till höger. Och Amartey har blåst i närspelet med Dinko Felic. Därför Lulushanko boll. Härligt, de drar ner tempot, se till att göra det här ordentligt, flytta upp Skenderovic. Toma har ju ett jätteskott, det har vi sett många gånger. Men han vågade inte, eller fick inte tillräckligt snabbt tanken att trycka av den. Sleiman för Isadin. Feijerbaho täcker. Sleiman fram och får en fot i pannan av Pjuric som är avblåst. De är hetare. Tycker de är hetare i duellspelet, Syrianska, sett över den här första halvleken. Som att de vore det mer motiverade laget, vilket inte alls finns någon anledning. De borde vara det möjligtvis avsågade laget. Djurgården kommer hit som att de vore ett mittenlag och inte har någonting att oroa sig för. Det är någonting att hugga tag i paus för Högmo. Inte minst spelarna själva. Melke Mischel sitter och skriver för fullt sina iakttagelser inför den andra halvleken. Vi har varit med ett par matcher i Malmö när händelser just på tilläggstid i den första halvleken eller det sista som sker i halvleken har fått en stor betydelse av matchens utgång. Malmö FF AIK 1-0, Marcus Halsti exempelvis, och igår Emil Forsbergs sanslösa kanon fram till 2-1 för Malmö mot Göteborg. Armbågarna från Amartey hade Johannesson koll på, menar han på. Och han blåste av och har då gett Daniel Amartey möjligheten att ta ner de där armarna i fortsättningen. Så kommer ett kort i andra halvlek på Amartey, så kan vi nog lista ut vad det beror på. Tilläggstiden i den här första halvleken är bara en minut. Och den ska vi avhandla nu. Djurgården kanske. Lulushanko med uppoffrande spel. Suleiman Sleiman. Aris Skenderovic. Ja, Konic hoppar över, ganska smart gjort. Gabriel Machado möter Emil Bergström. Dagens mest stillastående närkamp. Går vidare, kan man säga så. Isa Demir. Och Syrianska håller bollen under kontroll.
ända fram till det ögonblicket. Då hinner inte spelet starta. Ni ser själva, det är över. I alla fall första halvlek, och det är Syrianska som leder sen Lulushanko givit laget just det målet som betyder 1-0. Ja, en match utan så tydlig struktur, men där jag tycker Syrianska har varit det hetare, det mer motiverade laget som har sett ut i första halvlek. Det lag som har för tillfället sett ut att vara bättre. Peter, varsågod. Tack så mycket för det, Erton Feitsola. Vad säger du efter första halvleken? Det är inte så vi ska spela riktigt. Vi spelar för mycket centralt och tappar bollen där. Vi måste byta kant snabbare och komma mer till inlägg. Och det är väl där vi har sårat, de har kommit till lägen med, som vi måste sätta. Hur upplever du jobbet som anfallare mot deras backlinje? Nej, men när vi får rätt bollar att jobba på känns det som man kan utnyttja det. Vad tycker du om aggressiviteten eller brist på den? Aggressiviteten är bra emellanåt, men ibland så är det inte hela laget som är med på det, och då blir det att man jobbar en och en. Och kommer det att låta i omklädningsrummet nu, tror du? Nej, det blir ju att man för att vi måste höja tempot och speciellt aggressiviteten att göra hela laget kompakt. Tack så mycket. Erton Feitsolao där, och från hemmalaget kommer Lulushanko, målskytt idag. Det var inte det hårdaste skottet. Nej, men det är på tiden att man har lite tur. Är det så? Hann du med och sikta någonting, eller var det bara att peta till den? Jag tänkte bara inte att jag ska få en felträff. Det var viktigast att få rätt träff där, bara träffa målet, men så hårt gick den inte. Spelar ni som ni har tänkt att ni ska spela? Ja, vi försöker i alla fall. Vi försöker, men vi får se upp med Djurgården. Deras inlägg, de har alltid någon i boxen som kommer med fart. Och det är alltid svårt att försvara sig mot hög fart. Men vad har ni pratat om som de viktigaste delarna idag då? Nej, vi ska våga, vi har ingenting att förlora nu. Och vi ska kunna utnyttja det här, byta kanter och vända på spelet. Men vi måste släppa allt nu och köra vårt eget spel. Men samtidigt vara kloka i, säger jag. Vad sa du? Samtidigt vara kloka i hur ni värderar. Ja, om man tänker målen som vi har släppt under året nu, det har varit mycket slarv där vi har bjudit motståndarna. Så jag tror så länge inte vi har misstag och inte bjuder på målchanser helt enkelt, så blir det svårt att slå oss på hemmaplan alltså. Har du en bra känsla? Ja, jag har alltid haft det, men det har varit fel hela tiden. Tack så mycket, Lolo. Så låter det från enda målskytten här idag. Syrianska leder med 1-0 mot Djurgården. Välkommen tillbaka till Södertälje Fotboll Arena. Syrianska mot Djurgården. Ställningen är 1-0. Jumbon Syrianska leder alltså mot efterplacerade Djurgården. Övriga resultat är bara ytterligare ett mål som har fallit. Det har fallit i matchen mellan Brommapojkarna och Mjällby ganska tidigt i den matchen. I övrigt två mållösa matcher så här långt. Vi börjar med att titta till de höjdpunkter vi har med oss ifrån vårt möte här, och tidigt en möjlighet för Syrianska när Charbel Thomas tog sig in i straffområdet, duellerade med Tibbling, föll, men Stefan Johannesson valde att inte låsa straff den gången. Istället kort därefter hörna, bollen letas ut till Lulushanko som klipper till 1-0 i 32 matchminuten. Ni hörde själva, Lulushanko äntligen, och lite flyt för öskan Melke Michels Syrianska. Som också skapade den nästkommande möjligheten när Dinko Felic gör så här. Tar sig in och försöker passa istället för att dra på ett skott. Djurgårds möjlighet, Martin Broberg får riktigt bra träff, men det är en fin räddning också utav Garaccia. Och så den här möjligheten är som Feitsolao hittar ut till Broberg. In i mitten där kommer Godsway med nicken utanför. Och därför har vi då 1-0 för Syrianska. Vad säger ni, Lasse och Jens? Är ni överraskade över att det har sett ut som det har gjort? Ja, jag är det, ska jag säga. Jag vet inte vad expertisen säger. Jo, det är jag också. Nej, men det måste jag säga. Alltså, det finns ju såna här grundläggande saker som handlar om arbetsinsats, som handlar om löpvilja, vad mer skriver jag upp, motivation, mod. I alla de delarna så tycker jag faktiskt Syrianska har varit det bättre laget. Och då blir man det även fotbollsmässigt, trots att det kanske är så att kvalitativt så,
så tycker Djurgården att de ska vara lite bättre. Alltså jag blir överraskad över att Djurgården, de slog Norrköping med 3-1, har 23 poäng i tabellen. Men jag menar, i den här serien vinner ju bottenlagen rätt så ofta. Brommapojkarna till exempel leder nu i paus, och då är Djurgården helt plötsligt höggradigt indraget igen. Jag trodde nog de skulle spela lite mer, ska säga, lite mer självklart. Ja, och vi hade dem när de mötte Norrköping och var väldigt duktiga. Och vi sa, varje match måste de se som en cupfinal. Den här kan avgöra serien. Den här matchen kan vara avgörande för serien. De gjorde det mot Norrköping. De uppträdde på det viset. Och då är Djurgården ett bra fotbollslag. När de inte har det med sig ut, vilket är fallet idag, då är de inte alls. Då går de att tas med. Och det visar Syrianska. Har du något särskilt du vill plocka fram? Ja, alltså man säger, Syrianska kraft samlar i fasta situationer. Helt rätt tänk, tycker jag. I sitt passningsspel och i sitt spel så ser man en sak lite tydligare än andra, så de gör bättre än Djurgården också, spelvändningarna. Hur man tar, det här nu, det fanns ett par, det här är något exempel. Fin vänsterfot från Pereira, sveper hela vägen över mot Machado som finns här borta och väljer att gå på eget avslut i det här läget. Kommer fler sådana där lägen, just när man tar spelet från ena sidan till den andra. Den här gången med Rabi Elias fina vänsterfot. Återigen, vad tittar man på spelvägen? Ser vem som finns här ute, Besin Kunic också. Med andra ord, alltså, det finns platser och plats att använda sig av när man möter Djurgården som Syrianska har upptäckt. Och för Djurgårdens del, om de ska hugga tag i någonting, där deras kantspel är deras kroppspulsåder, skulle jag vilja säga. Det är det som de har varit duktigast på i sitt anfallsspel. De får inte med sig kanterna tillräckligt. Det är sällan vi ser Vytas komma ner till kortlinje till de här lägena. Det har varit några gånger, då blir det farligt. Eller Peter Nyman Mikkelsen. Där är en del i deras spel, förutom de här grundläggande sakerna som de måste hugga tag i. Så svaret, Peter, på din fråga är ja, vi är överraskade. Ja! Ja, det är bra, då är vi överens alla tre då. Och apropå tre, vi har ytterligare tre matcher i Allsvenskan idag. Det har inte öst in mål på övriga håll, men väl några möjligheter. En god sådan här för Häckens del när René Makondele provar skott i den 21 matchminuten. 10 minuter därefter, ny skottmöjlighet. Den här gången går det till Dominic Chateau, men 0-0 i paus vad det gäller den drabbningen. Och Tvedeberg mot Kalmar FF. Vi har hunnit spela nästan 40 minuter innan Iman Satara skapar en god möjlighet. Och åt andra hållet, en vettig målchans också för Kalmar räknar vi in när Jonathan McDonald kommer hyfsat fri och avslutar på det där viset i stolpen. Framspelad av Måns Söderqvist. Matchens bästa möjlighet där, men 0-0 även på den arenan. Och så Brommapojkarna mot Mjällby. 5 minuter spelade när följande händer. Simon Nilsson som provar för Mjällbys del. Och så är det den 23 matchminuten då. 1-0 mål. Andreas Eriksson tar sig in i straffområdet. Hittar Gustav Sandberg Magnusson. Andra målet för säsongen för hans del. Och 1-0 ledning för Mjällby där. Vi kan väl titta till tabellen så som den ser ut just i detta nu. En så kallad live-tabell där vi till exempel ser att Syrianska är uppe på 13 poäng. Och Brommapojkarna kliver upp på samma poäng som Halmstad i och med att de har ledningen på hemmaplan där. Så tight, tight, tight är det platserna 10 till 15. Är det något som sticker ut bland de övriga resultaten, tycker du, Jens? Nej, men det är ju egentligen när man tittar på den där tabellen och ser liksom att om vi räknar bort Syrianska som nu håller på att vakna till liv här i varje fall, så är det 6 lag inom 3 poäng. Det kommer att gälla hela vägen in i mål alltså. Det kommer att gälla hela vägen in i sista omgången. Och alla lag måste förstå liksom att de är en del av den här bottenstriden. Man kan säga det stressat nog, kniven på strupen. Eller man kan se det som att man har ett gäng goda cupfinaler framför sig. Så får det bli. Vi har en god andra halvlek framför oss förhoppningsvis. Den kommer till er om bara en liten stund. Välkommen tillbaka till Södertälje Fotboll Arena. Det är Syrianska som leder med 1-0 mot Djurgården. Och vi hade till exempel från den första halvleken en intressant straffsituation. Ni var lite svävande där, Jens och Lasse. Har ni bestämt er vad ni tyckte? Jo, jag bestämde vad jag tyckte. Så har vi fått en domarkontrollant som heter Peter Fröjdfeldt som kan det här. Som har berättat vad han tycker. Jag tycker faktiskt att det är så. Kolla på knät på Tibbling här.
Tiblings knä, barteng, in i Skärbel Toma. Jag tycker han trippar Toma i det läget. Så jag är beredd att säga att de har faktiskt mycket väl kunnat få en straff där, syrianska. Och Peter Fröjdfeldt alltså, som ju dömt på hög internationell nivå, ja, ni vet ju alla vem man är, har en känsla av, säger att han bedömer det som att det här är, de går i varandra lite grann, och de är i löpningen, så är det liksom lika mycket nästan från båda, ungefär så var det som Fröjdfeldt sa. Vad säger Högmo i Djurgården? P. Mattias, det vill du veta. Ja, vi ska höra vad tränare Högmo säger. Framförallt, vad sa du till spelarna där ute? Först och främst att vi må vara lite mer tålmodiga i passningsspelet vårt. Vi spelar för mycket på första bevägelsen. Och istället för att spela på andra och tredje bevägelsen och spela oss löst. De gånger vi har gjort det så har vi kommit till stora målchanser. Så ända mer tålmodighet i passningsspelet är stickord. Kan ni använda er av kanterna mer? Ja, det kan vi göra. Men kanterna måste också kunna bruka bäckarna. Det är små justeringar för att få Godsvitt att sträcka lite mer. Och få Martin när han ligger invändigt att bruka Peter och så. Men vi måste komma mer runt och få ända fler chanser in i motståndens box. Är du nöjd med aggressiviteten i laget? Ja, den har varit helt okej. Det har den. Tack Per Mattias. Så lät det från Djurgårdslägret. Samtidigt som syrianska spelarna kommer ut. Känslan var ju att djurgårdarna kanske var aningen mer taggade på att komma igång i andra halvlek. Stort tack Peter. Tillbaka förstås från sin position. Det händer någonting under den andra halvleken. Nu är inte min norska den absolut bästa, men bevegelse som han pratar om, är inte det rörelse? Jo, helt rätt. Jag har en pappa som har bott 6 år i Norge, så jag har fått vara över och öva där. Vad menar han då? Han vill inte att de spelar i första rörelsen, utan att de ska spela i en andra eller tredje. Just det, för att första rörelsen är regelförsvararen med på. För det blir ofta den första som sticker iväg. Och då ser man, lägger man en boll på den rörelsen, så ser motståndarna tydligare. Men när andra och tredje kommer, då är det i regel inte samma fokus på det, och det blir så att säga farligare passningar. Men vi är väldigt duktiga på att spela på första rörelse i Sverige och behöver verkligen utveckla och spela på andra och tredje. Det är det spanjorerna är så duktiga på. Ja, Real Madrid förresten kommer i sin andra La Liga-omgång direkt efter att vi avslutat härifrån Södertälje den här kvällen. På Liga. Jag hoppas då att det är flera i norska laget, eller förlåt, i Djurgårdslaget som har en släkting eller en pappa som har bott i Norge några år som kunde förstå vad han sa högt på omklädningsrummet. Det kanske han gjorde på engelska i och för sig. Men Pijovic i tanken av en exempelvis. Andra halvleken svarar på frågan, kommer syrianska vinna i allsvenskan för första gången på 14 omgångar? För första gången sedan de mötte Djurgården senast i april månad. Eller kommer Djurgården att ta poäng i matchen, till och med vinna den, för att ytterligare komma en bit undan i bottenträsket i allsvenskan? Och det träsket, det är sannolikt jämnt och mycket svårtytt. Av det skälet att för tillfället just nu så är 6 lag inom ramen av 3 poäng räknat från nedflyttningsplats nummer 15 och upp till 10 i tabellen. Och där ligger Djurgården. Syrianska är mycket, mycket längre efter. Men det är klart, en trea här skulle ju såklart få fart på syrianska också de kommande omgångarna. Skärbel Toma, han kan ju skjuta när han får läge. Där fick han läge. Det där är från långt håll, men med Skärbel Toma mått mätt ett bra läge. Riktigt bra läge. Om det finns någon liten repris så kan man se just hur han skottfintar sig fram till det där läget. Det bästa med den här, enligt vad någon sa till mig här i paus, det bästa med trumpersonen här, trumkillen i syrianska slack, det är att han är mycket mer intensiv i den andra halvleken. Okay. Särskilt om vi leder, som den här personen sa till mig. Ja. Och det står 1-0 till syrianska efter Lulushankos. Vi kommer inte somna till med andra mål. Det gör vi icke. Här kommer Amartey, tydligt tillsagd för sitt nyttjande av armbågar i närspelet av domare Stefan Johannesson. Skärbel Toma får den där bollen mycket tydligt, så Nyman Mikkelsen får inkastet. Jovic mot Suleiman Sleiman. Tibbling med en liten tackling i ryggen. Domaren tyckte inte det var någonting att blåsa för. Syrianska har ju dessutom bollen hos Gabriel Machado.
lyckades faktiskt lösa den där situationen fast han stod på bollen en stund. Inga byten ännu så länge. Robert på väg fram, men Sleiman stänger av möjligheten att komma fram. Pijovic för Martin Broberg igen. Stillastående. Därmed uppäten i princip av försvaret. Pereira med en tunnel. Den var framgångsrik på Simon Tibbling. Charvel Toma öppnar spel. Kommer krossen igen. Där borta. När syrianska vänder spel finns det mycket yta att gå på. Här inne Gabriel Machado. Och här är Dinko Felic. Jag vet inte om det är stegisättningen eller om det är stressen eller om det är dålig sinnelag för geografisk riktning. Men avslutet går ju inte alls som det var tänkt. Nej, det är fel fot om man får säga det så. Den bästa foten för Dinko Felic är den högra. Jag tycker det är helt rätt att avsluta med vänster. Han tar emot den, den hamnar på vänsterfoten. Ta avslutet där också. Tekniska utförandet till Östgan Melke Michels förtvivlan. Ungefär samma tanke får nog genom Dinko Felic också. Vilken jättechans han fick. Men det stämde inte den gången. Men en vass omställning från syrianska sida. Krossen över, fyra löpningar kommer och en solklar målchans som resultat på det. Bra, Felic när han skallade bollen vidare. Rabi Elia med bollkontroll. Pereira står och väntar. Vitas. Tauiske vänsterbacken får ganska hyfsad fart här. Rotsway Donoghue är mottagare. Och nu Daniel Amartey. Mycket yta för Simon Tibbling. Amartey stod ju där alldeles nyss med bollen. Det gör han igen. Östberg. Här ute Nima Mikkelsen. Här var det med den sulan. Spela vidare, Charbel Toma skickar, han är på rätt sida, Gabriel Machado höje. Läser spelet. Han skickar upp en lugn vänster. Djovic. Och Djurgårdspubliken och andas en viss förhoppning. Lulushanko med bollstölden från Skenderovic ända hem på Garace. Det är samtidigt rätt så intensiva rörelser i Djurgårdens avbytarbås. Kan vi förvänta oss byten om bara alldeles runt hörnet. Issa Demir, Nico Felic vill ha bollen. Möjligtvis var det mot honom gick. Östberg först, Prijovic. Simon Tibbling med viss intensitet. Rudoshanko med bollen, nu Sleiman. Charvel Toma. Oj, det var en rejäl tackling det där. Men det blir möjligt för Gabriel Machado ändå som pressar sig igenom. Det kommer bli en fast situation, tänkte jag säga, i form av en hörna. Men det blir det inte, utan domaren dömer in spark. Jag tycker att det är tekniskt bra här av Machado att klara av och plocka med sig den där på brösten in mellan två försvarare och nästan komma in. Men det är Vita som spelar undan den och det borde ha varit en hörna. Klen utdelning för syrianska om någon alls. Först en jättetuff tackling från Östberg på Rabi Elia. Ingenting där ur, istället följt till bollen och så skulle de haft en hörna som landade i inspark i Djurgården. Daniel Amartey. Den passningen för Gotsu är inte alls dum. Det kommer med fart. Feijerlund har ju bort den ena straffen och returen för Prijovic! Och Suleiman Sleiman agerar nästan kastande hockeyback när han täcker undan det skottet. Fin möjlighet för Djurgården. Men Dejan Garacha och försvaret hos Suleiman Sleiman tog hand om situationen. Ja, då var den blåst. Ännu så länge har han inte pekat åt något håll vart frisparken ska gå. Han vill prata med Amartey och Charvel Toma. De tycks tycka om varandra. Och då kommer byten att signaleras, de första. Djurgården byter ut Martin Broberg som är avstängd i nästa match. Och byter på Haris Radetinac.
Då är det tillbaka så att säga som det var förra matchen. Där Timens spelar höger ute i fält. Och så ska Amado Jabo också komma in. Och Erton Feisolaho går ut och alltihopa det här i den 53:e minuten. Mattias Östberg tar över lagkaptensbinden när Erton lämnar över den. Amado Jabo är med i spelet. Kommentar till bytena, Jens. Att man är... Jag trodde nog som sagt var att Amado Jabo skulle få starta från start, så det blir intressant att se hur han klarar av att länka ihop med Prijovic. Jag tror att de har rätt så goda möjligheter att få ett samarbete att funka, eftersom Jabo är mer djupledslöpare och Prijovic mer uppspelspunkt. Goldsway. Och den där bollen lever ett eget liv nästan innan de båda inhopparna i Djurgården var nära den Jabo först och Radetina sen. När det gäller Broberg så tycker jag att han spelat fotboll lite grann för mycket stillastående den här matchen. Jabo. Pereira emot. Pereira har armarna på ryggen för att undvika en eventuell handsituation. Östberg med lagkaptensbinden numera sen här kan lämnat runt armen. Mittes framåt. Prijovic för Godsway. Prijovic vill ha tillbaka den där från Jabo. Nära att få det också, men då är Suleiman där. Bollen hanteras av Vitautas Andrius Kivisius, som ju är det riktiga namnet på Vitas, som han förkortas på matchtröjan. Därför använder jag mig av det namnet också. Man nickat sig. Helt på fel sida av Vladetina kör. Ravi Elia kan sno bollen med hjälp av Pereira, dessutom behållaren på Syriansk. Bergström för Amartey. Här är Radetinac igen. Tagit över med Solignacs. Tröj nummer 9. Nyman Mikkelsen. Som det ju bara står Nyman på tröjan förresten. Charles Thomas trampade i hälarna på den danske högerbacken hos Djurgården. Och därför är det frispark given till Nyman Mikkelsen vill att... Tibbling erbjuder ett alternativ, men är för nära. Vilket innebär att han kommer liksom, genom att spela Tibbling kommer han inte ur situationen. Och därför så kände Nicholson att han vill inte sätta Tibbling i knipa. Och då vänder han hemåt istället. Rabbi Elia kommer få Radetinac emot sig. Gör det bollvinst i Djurgården, men frispark Syrianska. Den kan ju ganska snabbt, den där är Lisho också. Gabriel Machado för Charbel Toma. En bra löpning. Och passningen går fram också. För Kunic som når Pereira. Och vart går den där? Radinko Filicic där inne. Den store. Spelar hörna igen. Mycket vasse höjdspelare. Nu har Kunic spelat färdigt. Han kommer att få lämna. Och det är Nahir och Jall istället som ska kliva på för Syrianska. Igenkänd av Djurgårdsspelarna eftersom han har varit ett och ett halvt år alldeles nyligen i Djurgården. Bra läge för Godsway. Det är Amartey som sätter upp. Jag tycker inte det är fel att gå på eget avslut i det här läget. Det finns de som kan starta in lite hårdare för den där returen. Prijovic får den, men efter uppoffrande försvarsspel från Suleiman Sleiman räddar upp situationen för Syrianska. Goldsway. Prijovic den tar han med sig mot Suleiman Sleiman som är med honom precis hela tiden. Han släpper inte Prijovic särskilt många centimeter i onödan, inte Suleiman Sleiman. Följsam. Det är Lia. Så kommer Djurgårdsspelarna och sätter lite ytterligare press. Det var aldrig någon kamp riktigt mellan 14 Östberg och 14 Javier Machado. Östbergs boll på något sätt. Oj, Bergström, det var ingen bra passning i läran. I
Sademir. Framåt! Igen. Oj! Amartey kom farande och vann den där höjden. Bra gjort av honom. Men Goldsway stoppar av Sademir och inkast där med Djurgården. Vitas vill göra och kasta snabbt, så är det gjort också. Sademir har haft mycket att bestyra nu en stund. Nytt inkast för Vitas. Det hände ingenting. Han står kvar på samma ställe som han kastade nyss. Tibbling och här Aris Radetinac. Full fart på Peter Nyman Mikkelsen. Nu kommer Suleiman Sleiman som har gjort en mycket vass match i Syrianskas försvars. Ja, det håller jag med om. Del. Daniel Martell. Vitas. Där är Godsway. Tre stycken djurgårdare i straffområdet. Prijovic är en av dem och så gör ju Dejan Garanca. En helt avgörande räddning för Syrianska på Prijovic närnick. Mycket, mycket nära Djurgården. Han är stark i de här lägena. Det är ett fint inlägg från Godsways sida. Men Suleiman Sleiman, fastän han är nära, fastän han trycker på Prijovic i det där läget, så får ändå Prijovic till nicken. Garanca står för en bländande räddning. Och vad kommer nu? Djurgårdens första hörna i den andra halvleken från Godsway. Och så dömer Johansson inspark på det. Det är ett jätteläge för Prijovic. Fjärde allsvenskan. Just det, visst är det Scania-vinkeln ni ser. Fotbollsarena finns precis inte. Vilja fick spela vidare för den här kampen med Godsway. Syrianska som inte haft mycket ut av spel på senaste delen av den här matchen. Har inte nu hållsa. Amartey får ett frispark. Vi vill lägga upp bollen snabbt. Det blir lite irritation, men bollen är slagen och i spel. Amadou Yavo har Godsway utanför sig. Där, ja, där inne är Prijovic, där inne är Radetinac och där är Syrianska. Peter! Jag står precis vid Syrianskas bänk här och nyss kom de tydligaste direktiven den här dagen från önskan Melke Michel. Han ropade Lolo Lolo Harris Harris. Lolo Lolo Harris Harris. Pekade väldigt tydligt. Shanko ska alltså se upp för Radetinac. Det gick inte att åka på annat sätt. Eller ska han hålla ihop med Harry Skanderovic? Det var svårt ut helt plötsligt. Vi får fundera på det där. Lolo Harris. Lolo Shank och Harry Skanderovic kan det mycket väl vara i samma lag. Här kommer i alla fall Harris. Radetinac. Och här Amadou Yavo. Frispark i Djurgården. Och gul. Nej, inget kort. Det var rätt nära att Johannesson tog upp det där kortet. På Suleiman Sleiman. Dobbarna rätt in i den duellen från Sulans sida. Här är ju situationen. Nu har vi passerat. Här kommer Djurgårds inlägget. Just timmen spelad så brukar ju matcherna komma i ett läge av att ändra lite karaktär, lite skepnad. Det är ju gärna så att en viss trötthet kan sätta in exempelvis på en eller annan aktör. Gabriel Machado avblåst. Han ville garanterat ha frispark i första läget, men det fick han inte. Han har ett kort med sig också, men han tycks ta det där med upphöjt lugn. Jag tror faktiskt i första läget så är det Machado som väljer att springa in i Östberg. Inte titta speciellt mycket på bollen, och det hade nog Johannesson kunnat ta frispark från. Redan där. Redan där. Amartey stillastående vinner bollen. Oj, vilket viktigt mål för BK Häcken. Som har varit i fritt fall i tabellen. Simon Tibbling.
Ja då. Han la bollen till rätta för att komma med ett avslut och gjorde det till slut också. Jag tror jag knäckt koden på Lolo Harris Harris i varje fall. Det var det du först var inne på. Tror jag att det är för att Charbel Thomas spelar ju som vänstermittfältare och ska ju egentligen hjälpa Pereira att spela försvarsspel mot Haris Radetinac. En lång transport utav Ojal för Pereira. Det är ut till strax igen för Stolosjanko. 3-2. Viktig duell som hittas vinner. Klockrent dessutom. Ojal är för sen i situationen. Fick en smäll av Lolosjanko. Bollen hos senast nämnde. Försöker tunda sig förbi Haris Radetinac. Som nu vänder spelet för Djurgården framåt. Ojal med honom är Prijović och mot Aleksandar Prijović. Bollen går. Men mottagningen var inte den som han så gärna hade önskat i den situationen. Och Dejan Garacha, en så här långt i alla fall. Mycket avgörande pjäs för Syrianska i matchen. Bollen är fin. Jag undrar om den tar på nyckelbenet eller något i den stilen. Nästan axeln istället för bröstet, så den studsar ifrån Prijović. Och det där är ju ett gyllene läge om första touchen inte hade svikit honom. Hur var det nu med Lollo och Harris? Jo, Harris Radetinac spelar höger ut mittfältare. På samma kant där Charbel Thomas spelar. Och Charbel Thomas jobbar inte ner så mycket. Så då måste Lolosjanko vara beredd att vara reservalternativet och täcka ut och hjälpa Pereira i försvarsspelet mot just den här spelaren. Det hade varit lite intressant om det hade varit för att han skulle snacka mer med Haris Skenderovic om något annat. Ja, vi har ju sett lappar åka runt bland spelare i tidigare matcher, så vem vet. Han hoppar helt utan respekt och tanke på sig själv, tycker jag, Amartey, in i den där situationen, blir liggande mot Dinko Felic som är en halv meter längre i princip. Frispark Djurgården att vänta. Och då är det avblåst, ja, och då är det Amartey som eventuellt ska ha jag tror Felic koll på. Som har träffat Amartey i ansiktet eller på masken. I den här situationen, ja då, det är tydligt, han använder vänsterarmen där, Dinko Felic. Då hade han helt klart ett ärende, en sak att driva. Verkligen. David Amartey. Och nu ligger en spelare till ner. Verkar bli mer och mer irriterat på planen faktiskt. I situationer som inte tycks vara så mycket från början. Jag tycker publiken att spelet ska stoppas, men det gör det som ni ser inte. Nyman Mikkelsen. Den där är för Simon Tibbling. Nu buvar de så mycket så inte ens trumman hörs. Här kommer Haris Radetinac. Utanför honom är Nyman Mikkelsen. Djurgården kommer för utjämningsmöjligheten. Amadou Javo. Vad kan han göra i den situationen? Han pressar fram en hörna för Djurgården. Och då kan spelet stoppas. Och Djurgårdssupporterna är ilskna mot den syrianske spelaren som ligger där. Abi Elia är det, va? Mm. Vi väntar på en hörna och att Johannesson ska springa över hela banan och få koll på läget. Jag tror det var Godfrey Donio som fullföljde sent in i tackling som inte såg så allvarlig ut, men det var definitivt en att fullfölja lite så där demonstrativt, så definitivt en frispark om inte det, om det hade varit bollförlust syrianska, men huvudet såg det inte ut att träffa speciellt mycket. En del är att det börjar bli lite mer irriterat. Ja. I alla fall känslan. När Godfrey tar hand om Djurgårdens andra hörna i den andra halvleken. Och den där är ju Amarteis. Han tar sig loss ur uppvaktningen och dyker upp på den där situationen. Det var helt lätt att få en ren träff liksom med det där blanka ansiktsskyddet som Amartey har. De körde ju i början på Fantomen på Operan med musikalen med helmask. Men de tvungna att sluta med, för det gick precis som du säger inte att agera fullt ut i rollen, utan den är ju halv numera. Så att det kan stryka under det du säger, att det kan vara lite knepigt med en sån här helt åtsittande mask. Och en varning på Dejan Garacha. För att han tar för lång tid på sig. Här kommer
Roma. Och nu är det blåst frispark och varning på Mattias Westberg. Ja, en hel del för Johannesson och ta i just nu. Läge att skjuta härifrån möjligen. I sånt fall tycks det vara Lugosjanko eller Shabaton. Just efter passeringen för halva andra halvleken spelade en kvartsmatch kvar. Syrianska leder över Djurgården med 1-0 och Sjärvetova har senaste avslutning i matchen. Det är en Garacce. Får sluta maska, tyckte domaren. Tid kvar utav matchen. Inte rätt tid att börja tjäna tid då, kan tyckas. Publiken gillar när Dinko Felic öppnar spel på det sättet för Isa Demir. Där är Nahir Royal. Det ser ganska frisk ut en stund innan han tappar närspelet och då kommer Simon Tibbling i kontringen. Daniel Amartey med masken. Ja då, det där är bra gjort. Och Prijevic, Amadou Javo finns i straffområdet. Prijevic gör det där mycket bra. Amadou Javo i straffområdet. Det är Radetinac också. Prijevic, de kommer han med bollen till Radetinac. Och Djurgården gör 1-1. Sen Alexander Prijevic på ett mycket, mycket, mycket avgörande sätt tagit sig fram i Syrianskas högerförsvar och serverat Haris Radetinac för hans första mål i Djurgårdsdressen. Då är Djurgården i fatt i Södertälje. Det står 1-1. När den här reprisen rullar igång, håll gärna ett öga på Lollo, Lollo, Haris, Haris. Det här gör Prijevic väldigt bra. Glider undan Skenderovic som stöter bort sig ganska så rejält och sen serverar Haris Radetinac. Men av någon underlig anledning i försvarsspelet så flyttar Pereira vänsterbacken in och tycker jag inte fyller någon funktion alls. Jag skulle vilja se det där målet ytterligare en gång vid senare tillfälle, så ska ni få se vad vi håller på att prata om. Amadou Javo kommer att sätta press på Syrianskas försvar direkt efter Djurgårdens kvitteringsmål. Inkast för Djurgården också. Och Radetinac, inkastaren, ska ta hand om. Tre mål har han gjort den här säsongen för Mjällby. Kommer ju somras till Djurgården. Mot Helsingborg, Elfsborg och Öster förresten. Och nu har han gjort mål mot Syrianska också. Där är han. Haris Radetinac för Daniel Amartey. Och Djurgården anfaller vidare. Godson. På samma del av banan där Prijevic tog sig fram nyss. Rabielia. Kommer Dinko Felic och han kan peta ut den där mot Charbel Toma. Löpduellen är mellan Felic och Haris Radetinac som nästan hinner i fatt. Här kommer Charbel Toma. Det finns ytterligare lagkamrater att gå på. Men där är tänkt för, jag tror det var Nahir Royal, men det var ju inte annat än höjeboll utav det hela. Jo, håll gärna ett extra öga på vad vet tusan om vi ser på den här kameravinkeln. Vi tittar i alla fall. Det är nämligen så att Radetinac löper ifrån Lukashenko i det där läget på ett väldigt, väldigt tydligt sätt och tar sig till det här läget med Shanko två steg bakom. Rubriken blir lite grann vad var det jag sa från Melke Mission möjligen. Han var precis som Peter Henriksson så tydligt hörde och ville ha hjälp av Lugosjanko i det defensiva uppdraget. Oj, Prijevic. Oj, oj, oj. Sen kommer han med en ful nersparkning. Och ett solklart gulkort. Konstigt agerande. Han blev väl arg på något kanske. Varnade i skicken. Först kastar han sig på det där viset. Det är ju angränsande filmning i och för sig. Och sen blev han irriterad. Daniel Amartey mot Dinko Felic, Godsway.
vi är nya för kontroll på bollen. Djurgårdsmålet och den poängen de har just nu tycks ju behövlig med tanke på att Brommapojkarna leder. Jobbigt är ju det såklart för Syrianska. Men vad jobbigare är just för stunden är nog att de har tappat den här matchen. Djurgården har tagit allt starkare initiativ. Nu är det Simon Tibbling med dagens längsta bolltransport. Till sist Amadou Yavo, utanför honom är Godsway. Men här kommer istället Amartey för ett avslut. Men då läser Lushanko där, den här gången mycket, mycket bra. Och här kommer kontringen för Syrianska. Men det är fyra Djurgårdsförsvarare mot tre från Syrianska. Det är Nabi Oyal. Stämmer. Som trycker av. Här har vi just löpningen. Haris Radetinac bakom ryggen på Lulushanko och tar sig vidare. Men jag förstår inte vad Pereira gör i sitt försvarsspel. Jag tror det har varit något sånt direktiv att Pereira ska in och hjälpa mittbackarna. Men det är helt galet i det där läget. Och det ställer Lulushanko delvis där. Men Haris Radetinac, all cred för att löpa sig loss. Bästa för säsongen. 900 bakom den bästa siffran som var mot AIK. Så det är de båda derbyna som är säsongens bästa. Det kanske inte är så bäst. Några hundra färre än vad motsvarande match lockade förra året. Men där är Charles Thomas som är på rätt sida. Får med sig Pereira i anfallsriktning. Och då är Radetinac där och sysslar med försvarsarbete. Pereira jagar vidare. Går in och vinner tillbaka ser det ut som. Här är Lundersanko. Vad finns där inne? Rinko Felic, om det är en höjdboll kan förstås bli farligt. Nu går och vänder. Prijovic kommer farande bakom Skanderovic som behöver vinna den där. Det gjorde han också. Händer det ganska mycket. Här kommer Vitas. Hur bra fart har han? Här kommer Godsway. Vad finner han där inne då? Ja, det blir Vitas igen. Och den där tar han med sig mycket, mycket finurligt. Mycket bra gjort och där borta! Det är öppet mål för Prijovic. Vilken jättechans för Alexander Prijovic. Sen Vitas tagit fram bollen. Nästan på Prijovic-vis faktiskt. Längs kortlinjen för den här chansen. Och det är kantspelet som Djurgården tar sig till de allra bästa lägena. Och det där skulle vara ett givet mål. Visserligen är Pereira och river och sliter lite grann där, men som Prijovic spelade fotboll mot Norrköping så hade det där varit mål alla dagar i veckan. Hade det nog varit. Fin mottagning av Dinko Felic. Som dessutom vinner ett inkast. Jag ser i bildkanten där nere till höger att det är trafik, tänker jag säga. Det pågår bytesförberedelser för Syrianska. Det ska bli ett dubbelbyte tydligen och då kommer de i sånt fall ha bytt klart. Prövar de samma som Högmo i Djurgården gjorde i inledningen av den andra halvleken, nämligen byter två stycken samtidigt. Nyman Mikkelsen, där är säkert gjort. Daniel Amartey som mottagare. Tibbling. Godsway finns långt ute till vänster. Tibbling väljer istället Prijovic. Och Suleiman Sleiman, de har mötts ett par gånger tidigare i den här matchen. Radetinac tillbaka för Alexander Prijovic. Där är Amadou Yavo. Radetinac siktar på den då. Målskytten för Djurgården. Tappar närkampen. Pereira, vad ska han sätta den här någonstans? Kort alternativ. Det var Toma. Kontringsmöjligheten är borta sen en stund tillbaka. Anfall nästan med lite tveksamhet som rubrik. Syrianska som får frispark i den där situationen och då kan vi komma med dubbelbytena då. På fjärdedomarens sida. Mattias Mete ska komma in. Åtvidabergsrekryteringen som kom mitt i säsongen. Och ut går Dinko Felic. Nästa. Ut Rabi Elia. Och in Anders Båd. Thank you.
Charles Thoma får tillbaka den här bollen. Där gör han ju riktigt fint, Charles Thoma. Men det går en Bergström fram i uppoffrande försvarsarbete. Precis det som behövdes just i den situationen. Machado har inte sett så mycket av på en stund, men där tar han fram bollen. Det är ganska farligt det där, men det fanns ju ingen lagkamrat med. Och då är situationen borta. Ja, då har Özkan Meltemichel gjort sina sista taktiska drag gällande på byterna. För att om möjligt få tillbaka ett initiativ i matchen. Charbelton. Frispark med sig i den där situationen. Det är den assisterande domaren där borta som signalerar Fredrik Nilsson att bytas inte var schysst i närspelet med Ojal. Och det är fast situation. Frispark i ganska bra läge för Syrianska. Det är armen där som gör att den assisterande vinkar. Jag tror inte den hindrar så mycket och därför är den extra onödig från Vytas att sätta upp där, för den ger Johansson en anledning att blåsa. Här kommer då Pereira med frisparken. Domare Johansson blåser klarspel. Det blir hörna verkligen. I andra hörna på Syrianska matchen med mål på sin fjol. Djurgården har haft 7. Pereira är kvar där borta för att fortsätta ta hand om fasta situationen. Mycket folk i målområdet. I närheten av Höjes näsa. Och det blir en andra våg på den där och det blir ungefär lika rörigt som i målet. Är det hans? Är det hans? Är det hans? Syrianska reagerar för det men spelar vidare, säger Stefan Johannesson. Och då kommer bollen från Isa Demir ända hit till Dejan Garace. Ingen offside på Gabriel Machado. Han var på rätt sida när bollen slog. Charbel Thoma! Johannessons position när Hansen kommer är lite knepig. Är det Hans? Jag tror de spelar upp den på handen på Amartey som håller upp händerna i någonting som väl man kan kalla någorlunda normal. Hans tar det ju definitivt på. Men just att titta på Johannessons position. Ja. Domarna har ju ett speciellt ställe där man väljer att se hörner ifrån. Men här blir ju liksom en andra position. Där egentligen, jag tror inte Johannesson ser den där situationen fullt ut riktigt. Ett bra tips till Daniel Amartey kan ju vara att inte komma inhoppande i situationen med armarna utsträckta på det sättet. För det kan mycket, mycket väl vara hans. Ja. Mycket, mycket väl vara hans. Och därmed straffspark för Syrianska. Simon Tibbling. Och det är Garage som tappar ju den där! Han tappar in den! Och Simon Tibbling blir helt plötsligt vad som tycks vara en matchvinnare för Djurgården. När vi har just under 10 minuter kvar att gå. Vilken målvaktstavla av Dejan Garacha som ger bort 2-1 till Djurgården. Och vilken glädje för unge Tibbling som har fått chansen för Andreas Johansson i den här matchen. 2-1 till Djurgården. Det kunde varit straff Syrianska för 30 sekunder sedan. Nu är det 2-1 till Djurgården. Två händelser igen. En handsituation som inte bedöms som straff. Och så det här läget. Dejan Garacha, ingen del av kroppen bakom bollen. Räknar med att det där ska vara ett rutinuppdrag. Räknar med att redan han funderar säkert redan på vad han ska göra med bollen innan han plockar upp den. Han reser sig nästan upp innan han har tagit fast den där. Och med inte en endaste kroppsdel bakom och slarviga händer så kan det gå så där illa. Det är ju ett mardrömsmisstag från den unge syrianske målvakten. Rutinmässigt uppdrag misslyckas han med och bjuder Djurgården på ett mål. 22-årige Dejan Garacha släpper mot 18-årige Simon Tibbling som gör sitt andra allsvenska mål i karriären. Nu frispark syrianska, mur ska ställas på plats. Han nätade faktiskt redan 2011, sent den säsongen, omgång 27 mot Gais. Och nu har han nitat dit med vänstern för ett segermål Djurgården, som det tycks. Men det är tid kvar att spela. Samtidigt som Andreas Johansson ska in för just Simon Tibbling som han blir målskytt alltså just innan han ska kallas av spelplanen. Det var bara någon minut emellan. Andreas Johansson kommer in. Och en
oerhört betydelsefull matchutveckling för Djurgården efter segern i Norrköping senast. Men här kommer frisparken från Lulochanko. Vad händer nu? Inspark då. Djurgården blir ju, om de tar tre poäng här, upp på 26. Och blir då bäst, så att säga, av de lagen som är indragna i bottenstriden. Och det är otroligt skönt att ha i Djurgårdens fall då fem lag bakom sig innan Syrianska kommer. Och för Syrianskas del är allsvenskan spelet i princip borta. Det var nästan det inför den här matchen. Det fanns någon liten tanke på att det skulle kunna ordna sig om Syrianska hade vunnit den här matchen. Men det är långt borta just nu. Prijuric i en chansfylld andra halvlek för Radetinac som gjorde Djurgårdens första mål. För Djurgården och Amadou Javo. Då väljer Djurgården att rulla igång på det här viset. Andreas Johansson som just kommit in tillsammans med Radetinac. Och här är Nyman Mikkelsen. Och Syrianska kommer inte åt bollen. Bytas mot Prijuric, kommer mot Pereira. Alexander Prijuric som passade fram till 1-1 målet, så viktigt för Djurgården. Han har en viktig insats på kontot idag också, alltså. Bra prestation även där. Godsway. För hörna för Djurgården, det var den 8:e då. Från att det har varit Syrianska som har tagit det lite grann lugnt vid den här typen av spelavbrott, så är det nu Djurgården som inte alls har någon brådska och såklart frustrerar Syrianska en hel del. Vitas håller kvar den där situationen. Radetinac. Är det möjligt kanske kontring? Syrianska, Machado. Inkast för hemmalaget. Amadou Javo. Demir vinner den där. Javo är starkare. Prijuric går på djupet. Demir använder armarna. Men Javo är fortfarande stark och har bollen med sig. Nu blåser domaren. Vadå? Jo, frispark i Djurgården. Ja, det är ett starkt arbete från Amadou Javos sida. De här brottningsmatcherna där man ska täcka boll, ta med sig boll och samtidigt ha en försvarsspelare i ryggen. De suger på lårmuskulaturen, gör så att det bara smäller till med mjölksyra. Javo orkar stå emot tillräckligt nog för att få den där frisparken. Jättefin situation för Djurgården som bara lägger två man faktiskt i offensivt straffområde i det här läget. Det är ju för sig Amadou Javo och Prijuric. Men de vill ju som ni ser hålla bollen och spela undan tiden istället för att ge bort någonting i samband med den här fasta situationen. Den går fram till Godsway. En ganska bra fartning på kortlinjen och så är Amadou Javo som nickar. Men det är så ganska bra. Stefan Johannesson i fokus efter den här situationen. Ställningen när vi tittar här är alltså 1-1. Titta på 18 i Djurgården, Daniel Amartey. Som kommer in i situationen med armarna framför kroppen på det viset. Och så landar det hos Dejan Garacha som inte får tag på Tiblings avslut. Och Djurgården gör 2-1. Uff. Vilken reprisplan. Den sa mycket. Där är Amartey. Och nu Godsvall. Pereira håller undan en stund. Andreas Johansson. Den andra åttan då inhoppar Mattias Meter för Syrianska. Djurgården spelar lugnt och försiktigt nu. Håller bollen och förivrar sig inte. Och spelar med trygghet på resultatet.
som är 2-1 för Djurgården. På väg mot andra raka segern. Det är andra gången i allsvenskan i Årets-Holmfall. De vinner två matcher i följd. Första var ju efter vändning mot Malmö FF på Stockholmsstadion och därefter slog de Halmstad. Vitas, titta vilken fart de har. Vad finns där inne? Inte Prijovic! Vitas visar att han har en viss vasshet också i avslutningsögonblicket. Jag tycker just det här kantspelet är en av Djurgårdens absoluta specialiteter och styrkor. Och får de med sig Vitas och Peter Nyman Mikkelsen upp i offensiven, då får de i regel också ett anfallsspel som skapar lägen. Nu tar Syriansk upp allting. I princip utom Dejan Garacha som är kvar på sin mållinje. Pereira ska ta hand om det här lyftet. Den blicken och den minen sa en del över känslan i matchen just nu. Pereira med den där lyftningen. Din andra våg från Charvel Toma. Trångt, trångt. Andreas Johansson sänder iväg bollen för... Och som det blir en hörna för Syrianska, så blir det. Men en snabbt tagen Charvel Toma. Med vänsterfoten så ser du på det där viset. För en inspark sen Anders Båth var på. Nej, förlåt mig, en hörna. Förlåt mig. Du håller ordning på bitarna. Kommer Lovosjanko med hörnan. Höje. Säkert gjort i en ganska pressad situation. Den här andra vågen. I Djurgårdens Radetinac, här kommer kontringen. Godsway behöver vara snabb på den där, Javo behöver vara snabb. Men, ja, den går ju rätt den där. Den studsar loss för Godsway som är alldeles ensam med Dejan Garacha som gör en mycket fin räddning. Där kunde Djurgården stängt matchen för ett 3-1 mål, men Dejan Garacha var med den här gången. Och gjorde då, som han gjorde tidigare, på nicken från Prijovic, en kanonräddning nämligen. Då har han så att säga ramat in sin groda vid Djurgårdens 2-1 mål på det sättet. Vi går in på tilläggstiden i matchen. Det är blåst för offside i detta ögonblicket med 4 minuter kvar att spela. Vilken chans han får. Ja, jätteläge. Visar upp lite gärna för tydligt vad han ska göra. Men Garacha går ut och täcker sig och gör sig stor. Och står för en fin räddning. Men det är klentröst för honom. Det där misstaget kommer att förfölja det är Garacha. Oj, en tuff tackling i ryggen det där på Prijovic. Från Båth. De verkar kompisar i alla fall. Så är det Charvel Toma och Radetinac som har Stefan Wittberg, den assisterande domaren, hos sig. Och det är någonting som har retat Toma. Det tycktes vara adresserat mot Djurgårdsbänken. Bollen i offside vinkar på. Vad sa du om offside, om hans situation på Amartey? Tyckte du det var straff eller inte? Formulerar du någon uppfattning om hans situationen på Amartey? Tyckte du det var straff eller inte? Ja, att han beger sig in i den här situationen med armarna framåt, uppåt, sträck lite grann. Så pass att jag tycker att det där är en straff. En tilltrasslad situation. Som går för en fin möjlighet för Syrianska. Men med Mattias Mete var det, tror jag, som är borttagen i ögonblicket att avsluta av ett mycket, mycket exakt tajmat och skickligt Djurgårdsförsvarsspel den gången här i tuffa närkampen. Han vinner den bollen, Haris Radetinac. Han snodde den före Gabriel Machado, men passningen var sämre. Men Andreas Johansson kan reda ut situationen och komma till förnyat Djurgårdsangrepp. Godsway. 2 minuter kvar att spela den här tilläggstiden. Djurgården har 3 poäng just nu. Det kan vara de 3 poängen som finalt får Djurgården att lämna akuta bottenstriden. Djurgårdsspelare som är Vitas i eget straffområde efter att ha täckt i den där situationen som var alldeles nyss behöver ses över. Vi kommer ha mer tillägg att vänta än de 4 som står där till följd av det vi ser nu. Ett väldigt uppoffrande försvarsspel från Vitas i
situationen där han får den här smällen. Det är ett jättebra läge. Mattias Mäte som tar med sig bollen, kommer in framför Emil Bergström, men Vytas offrar eget ben och sätter in det och petar undan boll och kommer i vägen för skott. Det är väldigt, väldigt bra sätt. Det är faktiskt det han gör. Han offrar eget ben. När du säger det så är det precis så som den situationen ju faktiskt var. Han slänger in vänsterbenet där för att hindra avslutet som Mete har för att kvittera för Syrianska och hålla Djurgården kvar i bottenstriden. Det är viktiga minuter kvar att spela. Jag säger minuter för domaren har lagt till en till, så vi kan nog tänka oss att spela upp på 95. Ska Syrianska ge tillbaka bollen eller vad kommer hända här? Det blir inkast för Djurgården nu. Sen Shanko spelat ut bollen över sidlinjen på det viset. Jubel hos supporterna på den långsidan där borta. Djurgårdsdelen av arenan nämligen. Och de applåderar Vitas just nu. Här är matchens avslutning. Bergström mot Mattias Mäte. Undan Nyman Mikkelsen. Prijovic gör det där skickligt. Godsway mot Amadou Javo. Han kommer stickande på den där Amadou Javo. Han är före båt och han är väl att beteckna som fri. Amadou Javo rundar Dejan Garacha. Och som fäller honom eller? Ja, domaren drömmer straff i Djurgården. Och då kommer Dejan Garacha bli utvisad. Ja, det blir inte lätt för Stefan Johannesson när han ska summera sin syn på straffsparkar i den här matchen. Här kommer den straffen som kanske skulle ha varit åt andra hållet tidigare. Stefan Johannesson visar rött kort på Dejan Garacha i 94 minuten. Jag tror nu vi får se den här igen. Låt oss titta närmare på vad går Garacha på. I vilken utsträckning är det boll? I vilken utsträckning är det fötter på Javo? Det är lite boll ser ut som att han rör. Men sen tar han ju Javos ben. Och jag tycker faktiskt att det är så att han därmed också förhindrar Javo att få nästa läge. Så straffen, utvisningen är okej. Men det grymma för Syrianska är ju att de har haft två stycken lägen som mycket väl hade kunnat gett straff för deras del. Och i det här fallet så upplever ju de det såklart som en väldigt orättvisa. Haris Skenderovic tar över målvaktssysslan sen Dejan Garacha har blivit utvisad. Djurgården går mot andra raka 3-1-segern när Andreas Johansson rullar in 3-1-målet för Djurgården på det viset. En kyla från Andreas Johanssons sida. Nu är det visserligen Skanderovic, en utespelare som står i plan, eller står i mål. Men lugnt och fint, promenerar fram och vill vänta ut Syrianskas målvakt. Men den där matchen var ju avgjord redan innan. För nu är det slut. Och Stefan Johannesson blåste inte straff när Amartey fick bollen på armen. Handen vid ställningen 1-1. Därefter Simon Tiblings avslut från distans som markerade vändningen för Djurgården i den andra halvleken. Som började med Radetinars kvittering till 1-1. Och som sen fortsatte med Tiblings 2-1. Och här alltså i form av 1-3 Andreas Johansson. Här kommer Peter med kommentar. Jag vill ta kommentarer tillsammans med Oskar Melke Michel till att börja med. Det studsar liksom inte er väg. Det är bara så. Ja, så kan man väl säga att det är... Så har det i princip sett ut hela säsongen. Men jag tycker ändå grabbarna gör ett försök. De kämpar. Men vi har inte den här lilla flytet med oss idag. Och har inte haft det någon gång. Och det är svårt. 2-1 målet där. Eller den dödar oss. Och Garacha hade gjort flera bra räddningar dessförinnan. Så att det blir lite typiskt. Som målvakt är du alltid utsatt. Det spelar ingen roll hur bra match du gör. Så kommer en sån här misstag och då kostar det. Och sådana misstag har tyvärr kostat oss ganska många poäng i år. Det är kanske tredje, fjärde som vi släpper in på det sättet. Rent spelmässigt, om du jämför dagen med hur det har sett ut på slutet annars. Vad tycker du? Jag är lite bättre idag, absolut. Och jag menar, det är en match med mycket vilja och kamp och jag tycker ändå vi skapar en hel del målchanser där, även vid 1-1 målet. Dinko har en jätteläge där han kan skjuta en. Det finns några situationer där vi åter kan ta ledningen och då tror jag att matchbilden hade sett annorlunda ut. Nu är ni 11 poäng ifrån en kvalplats. Hur jobbar du för att motivera spelarna, för att hålla dem på tårna, för att ändå kämpa hela vägen?
Ja, låt oss öva över det här och låt oss ta bort den här besvikelsen. Och vi måste, det är viktigt för alla motståndare, först och främst av respekt för allsvenskan, att vi ska göra vårt jobb. Dels för oss som klubb att vara professionella. Dels för spelarnas skull och för allas vår skull. Och sen är det ett avstamp oavsett vad som händer för nästa år. Som det är viktigt. Som det låter, så låter det som att du har gett upp hoppet på att rädda något kontrakt. Jag ger aldrig upp hoppet. Så det, länge det finns teoretiskt så ska vi gå. Men jag är också lite realist. Tack så mycket, Öskan. Öskan Melke Michel för hemmalagets del. Simon Tibbling kommer på den här sidan. Matchvinnare blev han på ett skott som jag inte tror du trodde skulle gå in. Nej, verkligen inte. Det var nog, ja, det var flax. Riktigt tur. Vad känner du annars kring er insats idag? Ja, vi är väl inte jättebra egentligen, men vi vinner i alla fall. Så det är skönt. Vi behöver poäng, så det är ju skönt att vi vinner. Din egen insats? Ja, den är okej. Det blir ganska mycket fram och en omställningsmatch. Vi har så mycket springa fram och tillbaka. Det blir inget strukturerat spel, utan mycket, mycket springa framförallt. Vi noterar att ni blev 3 stycken 18-åringar på mittfältet idag. Hur är det att lira med de andra ungtupparna? Ja, det är kul. De är jävligt bra. Så det är lätt. Ja, de gör det bra, så det är jätteroligt. Är det oväntat att Per Mattias formerar ett sånt ungt mittfält? Ja, det har vi inte tänkt på, utan det är... Vi har en bra trupp och många duktiga spelare, och idag tyckte han att vi skulle spela, och så får vi göra det så bra vi kan. Ja, oh, det blev ju seger till slut i alla fall. Ja, precis. Så det är skönt. Grattis till dig. Tack så hemskt mycket. Simon Tibbling där alltså. Djurgården har besegrat Syrianska. De har gjort med 3-1 på bortaplan. Välkommen tillbaka till Södertälje där Djurgården har besegrat Syrianska. De gjorde det till slut med 3-1. Haris Radetinaci, andra matchen för Djurgårdens del. Hur var det idag? Ja, vad ska man börja med första halvlek? Vi började bra, tyckte jag. Men vi skapade inte riktigt farliga chanser för att göra mål. Sen gör de ett mål på en fast situation som kommer på andra våg. Och sen, jag tror där vi tappar lite och blir för långa. Jag kör lite långa bollar som det passar inte oss. Sen i andra tyckte jag att när vi byter kommer min ny fart, och det är viktigt att göra 1-1 tidigt, och kommer sen 2 i slutet också, så jävligt skönt. Hur upplevde du ditt första Djurgårdsmål? Jag såg att Alex kom runt på vänsterkant, och jag ville komma sett bakom, men så kom Java, tror jag, där. Sen tog jag andra löpningen och så kom bollen där, och bara lägga in det. Vad känner du inför att du fick starta förra matchen och nu får du stå för ett inhopp istället? Ja, men det är så. Det är bred trupp och det är tränare som avgör det. Så det är bara in och visa att man vill starta. Hur tycker du har varit att komma in i Djurgården då? Ja, jag tycker det har varit bra. De har tagit hand om mig bra. Det är alltid svårt att komma mitt i säsongen. Men ett dag i taget så blir det bättre och bättre. Ja, skönt att få göra mål, antar jag. Absolut, absolut. Så tidigt så bra. Ja. Det är bra, Haris. Tack för att du kom till oss och grattis till 3 poäng. Tack så mycket. Tack. Haris Radetinac alltså. Nu gör vi som så att vi lämnar till Lasse för lite höjdpunkter ifrån vår drabbning här. Det finns ju en hel del att titta på faktiskt. 4 mål och situationer och händelser som färgade matchen. Som Syrianska alltså tog ledningen i den första halvleken, men Djurgården vänder i den andra. Och det blir ju på något sätt fokus på den situationen som leder fram till Djurgårdens 2-1 mål. Först straffsituationen, Amartey får bollen på händerna, och därefter så kommer avslutet från Simon Tibbling, som ju Peter pratade med nyss, som målvakten Dejan Garacha inte kunde hålla, och därmed 2-1 för Djurgården. Det blir radio av det här, kan jag berätta för er, därför att det finns inga mål att visa. De har försvunnit. Vi har tappat bort bilderna och målhöjdpunkterna, Peter, så att jag kan inte bjuda mer än mina minnesbilder, och de kanske inte räcker i sammanhanget. De dög, tycker jag, Lasse, alldeles, alldeles utmärkt. Stort tack för idag. Jens har anslutit ner i studion och ska få summera det på ditt vis. Var börjar vi? Ja, alltså, vi kan väl nästan börja i de här
tveksamma situationerna lite grann? För det är klart att de tycker det känns jobbigt, Syrianska, att få de här straffsituationerna mot sig. Och på någon vänster så hör ju den andra straffsituationen så mycket ihop med det som sedan blir till Dejan Garachas misstag. Och men det verkar vara lite si och så att få igång de bilderna också. Här kommer det grejer. Ja, men här är vi från första halvlek. Det här tycker jag är lite 50-50. Och jag är beredd att säga att de krokar i varandra. Så visst, Syrianska, får man två sådana så brukar man få en straff ungefär. Och jag tycker den andra straffsituationen som kommer i andra halvlek är desto tydligare. För här kommer ju då Amartey inhoppandes med armarna uppe i luften för att skydda sig själv. Men jag tror inte det finns någonting som ursäktar det. Och den tar dessutom på bägge händerna i det där läget. Men håll gärna ett öga på, trodde jag, en sekvens där man skulle kunna se Johannessons position vid det där läget. För den ställer till det för Johannesson. För han befinner sig nämligen rätt långt ifrån och med spelare emellan. Och det gör hans beslut svårare i det läget. Okej, så de borde haft en straff, men den var svår att upptäcka för domaren. Så summerar vi det. Ja, det kan vi göra. Och det innebär ju att då hade du inte kommit det där på andra sidan. Nästa steg. Tittar vi på skillnaden första och andra halvlek så är det egentligen, tycker jag, att Djurgården trampar igång sin kantspel på allvar. Visst, det blir bättre rörelse, det blir ett bättre tempo i passningsspelet, men det är från inläggsspelet, det är från kantspelet som Djurgården den sista tiden har visat sig vara starka. Det fanns små embryon i första halvlek till det hela, inte minst när Broberg sätter in till Godsway här och bjuder på det här jätteläget, ska ju egentligen vara mål där för Djurgårdens del. Men det är så som den här läget för Priodic dyker upp i andra halvlek, och inte minst här Skenderovic. Det där får du inte göra för all del, det hoppar vi förbi. Men sedan den är redan har tittat på Haris Radetinac som blir serverad av Priodic i det här läget. Kantspel är Djurgårdens melodi, så är det bara. Har du ytterligare något i analysväg? Lite grann så den notering att vändningen för Djurgårdens del kommer när Radetinac kommer in och när Javo kommer in. Med andra ord, byten som ger energi och skjuts. Sen tycker jag ju sådär att de blir lite rutinerade, eller vad vi ska kalla det. Lite nästan internationell hålla bollen i slutet Djurgården. Och då är det ju Radetinac, Andreas Johansson som knackar runt bollen och liksom säger du, vi behöver inte gå på avslut varje gång vi får bollen. Och den vägen så lyckas ju inte Syrianska få till den där superoffensiven och superforceringen mot slutet. Hur bra är dagens Djurgården? Första halvlek inte speciellt bra. Andra definitivt ett lag för allsvenskan. Har tåget gått för Syrianska? Ja. Höjdpunkter ifrån övriga håll. Vi ska ta börja med Häckens möte mot Norrköping. Häcken som ju är i kraftigt poängbehov. Fick 1-0 i 66 minuten. Det är Williams var det som gjorde det. Viktigt mål för Häcken. Makondele assisterade. Det fanns en väldigt fin kvitteringsmöjlighet. 93 matchminuten. Lars Krog Gerson med den här möjligheten. Ungefär lika bra som Dinko Felic läge idag. Krog Gerson inte så lyckosam han heller med vänsterfoten. Tre poäng. Tre viktiga sådana till Häcken alltså i den nedre delen av tabellen. Åtvidaberg mot Kalmar FF. Jonathan McDonald den första halvleken prickar stolpen. Så nära var det att bli mål i den matchen, men det blev inga utan mållöst 0-0. Och så BP mot Mjällby. BP som ju också jagade poäng i botten. Andreas Eriksson till Gustav Sandberg Magnusson 1-0 BP. Skulle sen också bli till en fin möjlighet här. Maurizio Albornoz är det som får möjligheten, men Asperi ut och avvärjer och får hjälp av Gilkit också. Mer Asper i huvudrollen nu när Andreas Eriksson stormar fram och Asper river ner Eriksson. Det är straff och det är utvisning på Asper. Asper får lämna och straffen den ska Maurizio Albornoz ta hand om. Han gör det också i 77 minuten. 2-0 för BP. Tre viktiga poäng in också för dem. Och tittar vi i den nedre delen av tabellen så är det i princip alla bottenlagen som vinner förutom Gävle, va? Ja, Gävle sugs in i det hela och på ett sätt som alltså det är ju så fascinerande det där om man kollar. Nu Djurgården då så rycker ifrån lite grann. Men man kan ju säga fem i lag inom tre poäng. Alltså det är tjuvtjockt där nere och Häcken hade ju inte förväntat sig att vara där nere, men
och tror jag är de som har störst problem att förhålla sig till det också. Vi nöjer oss så vad det gäller allsvenskan. Slår ett slag för det som komma skall, nämligen speedway här på Simo. Speedway alltså i morgon. Nu är vi nöjda härifrån. Tack för idag, Jens. Tack själv. Tack också för att ni var med oss. Syrianska Djurgården slutar alltså 1-3. Vi slår också ett slag för det som kommer direkt efter oss, nämligen Granada mot Real Madrid. Den matchen har redan börjat, men ni följer den om bara en liten stund. Hej på. Hej.